Nu har det äntligen blivit dags för en dyr och billig resa, och den här gången tävlar två lag om en resa till Rom i Italien med en budget på 150 000 kronor. Medan andra laget har en budget på 1000 kronor och ska ta sig från Stockholm hela vägen upp till Haparanda, och inte på vilket sätt som helst. I en Volvo 740 från 1985 med 40 000 mil och en helvetes massa skavanker på sig. Och med det sagt så har det blivit dags för de här två lagen att göra upp om vem som reser vart. Ja. Två timmar har vi suttit här nu. Ja, det är du som har snackat, va? Vadå jag? Är det mitt fel att vi väntar på Sampi två timmar? Har du rätt på tid? Nej, vi kan inte hålla på. Det är klart jag har rätt tid. Har jag någonsin fel tid? Du får ringa igen och sätta sig komma hit. Nej, jag kommer inte ringa igen. Du ringer i två timmar. Du har snackat med oss. Han skrev till mig klockan tre. Det är klart jag har rätt på tiden. Har det gått två timmar? Ja, det har gått två timmar. Ska vi fortfarande sitta här? Han är galen. Jag har pressat att sitta så här. Han är galen. Jag är trött på den här jävla katten. Tjena grabbar. Tja, ta det lite senare. Tja. Hej. Jag får käka en burgare. Två burgare. Två pommes, allting. Jag var så jävla hungrig. Men fan vad kul för dig. Jag tog ut efterrätt också. Jag har en grej med pizza till er egentligen. Det är lite därför vi är här. Och så att det dödde med tid. Jag hoppas det är lugnt två timmar. Det har vi inget dator. Nej, det är helt precis. Så vad gör du här? Vad har ni väntat på? Jo, du versus billig resa. Oj! Nu snackar vi! Vänta. Får vi den dyra alltså? Är det? Det måste vi få. Sampe! Två timmar. Kom igen nu. Fan är det. Så det är en gammal klassiker. Stensax påse egentligen. Men jag stoppar hela tiden. Ja. Vänta, vadå? Ska vi köra stensax påse? Om en dyr versus billig resa. Ja, exakt. Budget. För den dyra och den billiga resan. Ja. Kom här. Redo är det? Ja. 150! Jag har inte sagt att det går 150. Ja, just det. Då är det bara en grej kvar. Vart ska vi någonstans? Ja, det undrar vi också. 150. Ja, vi kommer långt på det här. Ja, det gör man faktiskt. 150 000 kronor. Rom. Rom versus Haparanda. Oj, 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 oj. Mozzarella. Säg något på italienska. Pizza! Sansa och Sansa. Det kan bli nice. Det här kan bli riktigt. Ja, vad vill du här? En fråga. Ja. Åker du själv? Eller hur? Nej, vad fan, nej, jag har folk. Du har med? Ja. Jag tänker för din skull. Ja, nej. Man kommer så här. Det måste det. Man kan inte åka själv. Nej. Vi gör det här strax. Jag ska bara och pissa snabbt. Ja, okej. Hörru, var inte borta i två timmar. Nej, jag lovar. Två minuter. Där ja, hej Adrian, vad gör du? Jag får ingen säkerhet. Nej, jättesnabb fråga. Jag ska pitcha en jävligt rolig grej för nu. Om jag säger dyr versus billig resa, bam, du ska med mig. Vad händer då? Nej, det kommer fan inte gå alltså. Nej, men det är lugnt Adam. Det är helt grej, helt grej. Yes. Tjena Joppe! Halloj! Tja. Jag ska pitcha en jävligt rolig grej för nu. Dyr versus billig resa, vad säger du om det? Tjena, mannen. Tjena, Fredrik. Du versus billig resa. Vad säger du om jag säger att du följer med? Mitt lag. Ja, fan. Jag har inte mycket över jag, alltså. Nej, det får bli nej den här gången, alltså. Kanske nästa. Korrektigt. Han skulle gå och kissa. Hur långt du tar? Fem minuter? Ja, 15. Ni får lycka till på resan. Var det så kul? Ja. Tack. Tack som fan. Tjo. Hej. Det var jag. Fan! Tjena Kasper, jag har en jättenice grej att pitcha in till dig. Du versus billig resa, du vet, vi gjort tre stycken tidigare. Jag tänker en fjärde, nu är helgen, det kommer bli nice som fan. Jag tänkte bara, du ska med och du är på mitt lag, vi kommer så jävla kul, eller hur? Ja, alltså jag har ju varit i både Tallinn och Texas där, jag tänker på den dyra. Ja, det är det. Det kan bli Rom. 150 000 kronor. 150 Lukas i budget faktiskt. Det kan bli riktigt jävla nice nu alltså. Det kan bli Rom? Ja, nej men jag tänker så här. Kom till Vitamin Well-kontoret så presenterar jag allting här. Ja, men vi tar det när du kommer hit. Men du är på det. Det är, jag tar allt på plats när du kommer hit. Så kom bara hit så berättar jag. Det kommer bli så jävla kul. Vi är ett bra, roligt gäng som åker. Det kommer bli så jävla nice. Nu är helgen. Ja, men kika på det. Ja, men vi ses här då. Ja. Grymt. Tja, hej. Yes, okej, bra. En nu. Fan, det räcker. Det var ju
Ja. Nu har jag fixat folk, så ni trodde jag skulle vara själv där, eller hur? Nej, du är ju sant. Alltså, du är sant. Du är inte själv. Nej. Ja, det är ju fint. Ja, det är ju. Kommer du? Ja, du är lika dålig på tider som Sampe. Du kommer själv? Kommer det fler? Nej, men det kanske kommer fler. Ja, jag frågar bara en fråga. Ja, testar du. Det är vad? Det är vadå? Det är bara jag, Kasper. Va? Kul. Okej. Okay. Är det Haparanda vi ska till? Nej, det har vi förlorat. Vi ska till Haparanda. Sten, sax, påse. Ni väljer. Först en till tre, by the way. Ni väljer vem som kör. Ni kan byta av och köra en ny person varje runda. Okej. Och visa en sak. Först en till tre. Den vinner och får dra till Rom. 150. Sten. Kom igen. Sten. Sax på sätt. Alltså, exakt, ja. Stockholmsregler. Bra. Inga jävla stensax på sig, inte med. Nej. Okay. Ska vi köra stensax på sig 150 lax? Ja. Ja, jo. Ja, men vad fan, vad har du något bättre alternativ? Alla lackens förlorna. Det är 150. 150. På riktigt nu, personer. Alltså, är det någon här? Jag kör. Nej. Lyssna på mig, Jag blir nervös. Vi pratar om mycket pengar. Är det någon jävel här som missar den här nu? Okej. Ingen kör. Jag stryper ut det. Grabbar. Humble in victory or defeat, okej? Kolla på de där två. Jag kör. Det finns inte en chans att vi förlorar. Lacken börjar. Kolla på dem. Jag kör. Lacken börjar. Alltså, jag har läst någonstans på Flashback att killar oftast har stil. Ja, det är sant. Du möter killar. Ja, exakt. Lacka börjar. Du börjar. Han har den är viktig. Du vet att den är viktig. Den första är viktig. Jag inte torskar. Okej, okay, in med handen. Okej, okay, kom igen. 1, 2, 3, hej! Romanos! Vad är Rom? Det är Romano. Åh! Kom igen! Det är lugnt, va? Det är lugnt! Ja! Det är inte bäst av det. Det är matchpoäng! Ja. 150 000! Okej. Fan vad spännande! Jag vet. Han är avslappnad, kan jag säga. Kul att prata om det. Du ringer hit med och så ser vi till Haparanda och hypa upp mig för Rom liksom. Mannen, jag tänkte det var Colosseum och grabbar. Ja, nej jag vet. Så ska vi, och så kom... Kom inte du dumma ner för att du ska komma på. Tja, vi ska också ta. Jag har lite bråttom, vi tar det för. Vi ska ju till Rom. Mozzarella. Kom gubbar, kom. Vi drar till Rom. Man kan flyga helikopter där. Det kan man. Okay. Ja. Men ni får inte det också. Den eviga staden. Vi får inte platsa, man behöver pengar på den här hissen. Här jag ber om ursäkt. Förlåt. Kasper, vi kommer inte ha så tråkigt som du tror. Vi gör det roligt. Hur tar vi oss till Haparanda? Ja. Jag vet inte ens det. Bil. Är det sjuan? Nej. Thank you.
åker kingen. Nu jävlar åker vi tappar alla kingen. Är du redo eller? Nej. Vadå? Vilken den här kommer... Fan det som luktar. Hoppa in. Hoppa in. Nej men den här kommer inte klara sig i tappar andra. Jo. Jo, driver du med mig? Låt mig ta en spin på den där. Det är bra gungen här. Det är jävligt bra gungen här. Du har sportratt för det första. Ja, det är fräscht. Ja, femväxlad januari, du vet hur det funkar liksom. Vi har en sån här poppy här. 740 står det. Ser du det? Just den här dörren funkar inte. Vänta. Du, man kan inte gå in härifrån. Vi går in där. Här kom. Vi har dock ett problem alltså. Ja. Det är att däcket brinner. Däcket, det här däcket. Ja, det luktar ju för fan. Fucking hell bro. Jag vet inte hur fan, man känner det. Hur många mil är det till Haparanda? Samuel, det luktar alltså. Däcket kommer att explodera. Första till Haparanda. 100 mil. Jag tog bort röret. Det är ingen rak rör. Jag har ingen rör. Du har inget rör alls? Nej, för röret släpar längs marken. Så det är det. En sekund sa jag bara, nej vet du vad, jag kommer ta min Excel-it upp till Haparanda. Men produktionen sa, fuck no, det går, det får inte. Tydligen måste vi ha en bil som alltså, typ inte klarar sig till Haparanda. Eller som kanske klarar sig precis. Så vi får se. Det var här, de sa, det här är ingenting. Så jag höll bara med. Okej, men... Här, hoppa in, kom. Jag kan veva upp den här jävla takluckan för fan. Vänta. Vad fan. Vi ska gå och få upp den här. Ja, vi skiter det. Vi ska få upp, vi har en taklucka i alla fall. Okej. Okay. Så om det blir varmt under resans gång. Ja, nu är det ju typ 4 grader ute, men jag menar, då kan vi i alla fall dra upp det. Okej, hörni, nu drar vi. Nu ska vi tappa den. Jag är så fucking taggad med det. Det kommer bli askul. Kasper. Hermanus kommer ha det skittråkigt i Rom eller vad fan, Italien eller vad de är. Jag lovar. Det här blir kul. Är du redo då, Kasper? Du börjar köra. Yes, det här kommer bli skitbra. Vi har full tank by the way, så det är bra. Jag måste tänka på det nu. Fan, vad det hänger kablar här och grejer. Här är det, vi har en stereo by the way, den här. Nu kör vi. Klockan är 05.30 och det är fredag i Stockholm. Vi har minst hästar, men vem fan bryr sig? Det låter som att vi har fest. Vi har inte käkat någon frukost. Vi har en budget vi ska hålla oss till och 1000 kronor. Bilen är fulltankad. Så jag vet inte, jag tror fan hela vår budget kommer gå åt till bensin. Så jag tänker att jag kommer vara lite Ove Sundberg idag och försöka snylta till oss lite gratis mat idag. Så jag kommer lösa det på lite V2-knep. Jag tänker första stoppet, vi ska stanna, det är Gävle. Det är typ en timme och 40 minuter någonting dit. Vi är i Tierp. Det är någonting med... Alltså, vi måste kolla på den jävla däcken alltså. Men jag tror det är lugnt. Fy fan vad det luktar. Vänta. Alltså vet du hur fucking varmt det här är eller? Läcker ju skit alltså. Men grejen är så här, alltså så fort man inte... Alltså så här. Jag bromsade ju, vad kan det ha varit nu? Alltså... 20 meter? Ja. Ja, alltså den brinner på en gång. Ja, det brinner. Men så fort du inte bromsar, då är det lugnt. Fan alltså. Men du vet, bromsen, den tar ju... Alltså, den tar ju längst jävla ner. Ja, den tar inte... Alltså, jag, just det, vi har sommardäck här bak. På båda sidorna. Och här framme har vi dubbdäck. Nej! Jo. Nej. Jo. Men det är typ inga dubb kvar ändå, så det är typ lagligt. Men jag tänker uppe i norr där. Ja, det kanske är någon snöflänga här och där. Där tror jag de kör med vinterdäck, typ nu. Om en vecka kanske. Jag är svinhungrig. Klockan är 07.06. Vi är en halvtimme från Gävle. Jag tänkte dra OB-kortet nu. Jag har en grabb i Gävle. Jag tänkte ringa han. Erik heter han. Jag har inte träffat han på... Vet du, jag tror jag aldrig träffat han. Han hänger lite på min stream och vi har spelat lite CS och COD och grejer back in there. Jag tänkte slå en signal i veckan och kolla om han kan lite frukost eller något. Kan man ringa 0706 och fråga om frukost? Är det... Ja, för fan. Ja, för fan. Det är en fredag. Alltså, ja, det är sant. Det är sant. Folk, det är sant. Folk uppe jobbar. Kan vi ringa han här då? Tjena Erik, Samuel här. Tja. Är det bra? Ringde väckte dig?
Ja, det kan man säga att det gjorde ont. Ja, det gjorde fint. Jo, jag står här med Kasper i Tierp. Vi är typ en halvtimme från Gävle. Vi ska bila upp till Haparanda i en bil som är nice. En 7-färs. Snabb recap då. Vi kör en sån här dyvers billig resa. Jag och Kasper hamnar tyvärr på den... Ja, vår budget är 1 000 kronor hela vägen upp. Vilket är typ bensinpengar. Vi är jättehungriga. Jag tänkte komma här och fråga om... du har någon mat hemma vi skulle kunna få knapra lite på. Jag ska börja kika om jag har någonting i kylen överhuvudtaget. Ja. Jo, fan jag kanske hänger ihop någonting faktiskt. Det var jag. Du kan det? Ja, det blir ingen lyxgrej men det blir... Nej, men allt är bra. Lite ja. Frukost. Ja, men typ någon brödbit och någon skinka kanske eller en ostskiva. Eller vet... Vi tar rester och allt jag har i frysen och kylen. Ja, rester gillar vi. Ja men fan vad skit, alltså du är seriös alltså? Ja jag är seriös, inga problem. Jävla ängel alltså. Kung. Jag har ju tyvärr ingenting att bjuda på förutom ett glatt humör och en bra melodi från en 740. Så det får väl duga. Men skicka mig din adress så kommer jag, ja vi är jävla om 30 minuter så det blir, ja. Eller vad var det, 20 kanske? Ja 30 minuter. Skicka mig din adress på så. Ja. Som cirkus 30 då. Grymt! Tjo, hej. Det där löste sig för bra alltså. Ja, det är för bra, men det är fan synd om grabben. Här kommer två hungriga björnar och så inflation liksom. Ja. Du kör aldrig alltså manuell? Jag har ett manuellt körkort, kingen. Du kör den är såhär. Såhär, ja. Du har ett riktigt körkort. Va? Du har inte något jävla fake-körkort som automatkort endast. Vänta, du. Lyssna nu. Om det blir... Kom hit. Om det blir riktigt jävla knasigt med mat. Jag hittar lite, det här ingick ju i köpet. Chokladdigikex. Det är 5 kex. Kakor. Om vi verkligen känner att vi är hungriga. Mm. Det är ju så jävla kallt. Ja, fan in i bilen. Ja, nu åker vi. Grabbar, ni vet om vi inte hittar en bärs då kommer vi krascha flyget. Vet du vad, Lacke? Vi hittar en bärs. Trevligt grabbar! Ja. Eller? Kul att komma hit! Ja. I Rom! Italiens huvudstad! Ja, det är vi! Vi vann ju, det har sagt på sig, så vi fick komma hit. Ja. Väldigt kul! Du sa att det var något ja, med... Jag har ju fått ett brev här, där det står okay. 10.00. Okay. Klockan är väl 10.00 nu. Ja. Vi måste ju veta vart okay. Vi ska. Så vi har ju ingen destination. Vi landar precis, nu ska vi öppna ett brev. Så ja. Jag fick det här av produktionen. Okej. Okay. Så vi kommer ha... Så som jag fattar så kommer vi ha flera brev under dagarnas gång. Massa brev. Välkomna till Rom! Tack som fan. Tack så mycket Sampe, vi tackar där. Ja, tack så mycket Sampe för att du har pengar där hemma. Skitbra. Jag hoppas du har kul där borta i Haparanda. Ja, det är faktiskt kul. Får jag läsa min... Jag fattar att han betalar på resan. The life is the life. The life is låt mig läsa the nu. Läsa. Ta en Uber och njut av resan. Till ett nya, underbara hotell. Okay. Adressen finns i mailen. Vi har fått en mail, okej. Så det är bara att checka mailen. I'm a very fancy hotel, exactly. Yeah. We got money right now. Yeah, you know, Sampe, he fixed for us money. In Sweden, the biggest YouTuber, I promise. $20 we fix for you. Best price. So? No, I'm joking. What? No. How do you say hi? Ciao. Ciao bella, signori. Bella. Jävlar! Vi är liksom i mitten av Rom. Jävlar! Har du sett fontänen? Ja, varför går du in? Det är den bästa chauffören. Best driver in Rom. He fixed great price from airport. right? Yes. Big boss. Hello, sir. Nice to meet you. My name is Eris. Okay, nice. Perfect. Welcome to Anantara Palazzo. You are welcome. Thank you so much. Oi. En fågel har viskat till mig vad den här vistelsen för oss alla fem kommer kosta. Så jag vet vad det kostar. Okay. Så jag tänker lite så här snabbt, bara lite kul.
Ni får gissa var och en vad ni tror det kostar för den här vistelsen. Alltså hela vistelsen här, för alla oss här. 40 lax. 40 lax, okej. Okay. Jag gissar över, 50 säger jag. 50, ja, okej. Okay. Är det lovval? Jag tänker vi har 150 i budget. Är du? Det är 150 i budget. Ja. Då jag säger 60 nästan. 60, ja, jag men 60. Jag säger 50. 30 plus 20, 50 lax. 60 lax. Hade jag rätt? 60 lax. Jag höjde mig. Du hade rätt. Vad sa du 60? 50 först, sen 60. Så, tänk er, kan vi grabbar, vi ska inte vara här länge och det är 60 lax. Ja, men vi går in. Men jag hade rätt, så jag får välja dem först va? Nej, du. Gå lägg dig. Direkt när man kommer in här, det känns som att folk här har pengar. Det är bara aura. Det är film i spegeln. Det är, vad är det för film? Det är pengar. Det här kostar pengar. Det är en James Bond, ser du. Hej kameran, och hej kameramannen, och hej tittarna. Jag tänkte att vi kör en... Stig på, kom in. Vi ska köra en liten roomtour, tänkte jag. Det här är ju då det första rummet som vi har fått. Det andra är inte riktigt klart, men det här är lilla mindre rummet. Direkt som att man har en fin toalett, som du kommer in här och... Du ser ju här direkt, det är ju spottar i taket, det är ju fina, fina tvålar och det är en skön dusch. Stor spegel på väggen. Vad gör du? Ja, varför kommer du in när jag sitter på toaletten? Fantastisk fin garderob i mahogny trä. Och här, vi behöver inte kolla in i våra resväskor. Man möts även av en jättefin kaffemaskin. Lavazza. Och sen till rummet då. Det är ju här alla vill se. Tja grabbar. Vad gör ni? Vi vilar lite. Ni vilar lite. Ah. Jag tänkte vi kör ju en roomtour här nu. Vad fan, du kunde ha sagt till? Ja, men jag sa, jag skrek ju lite innan vi... Man får tänka på att vi är fem nu också. Okej, okay? Så det blir ju mycket dyrare. Alltså, vi fem ska inte sova här. Vi har till rum som vi ska få om 2 timmar. Du sa det va? Precis, ja, exakt. Okay. Så man möts här, högt i tak. Fantastiska skulpturer på väggarna och på i taket. En dyr lampa. Ja, det kostar, jag vet exakt. Det här är gjort av han vet vad den kostar. Jag vet exakt. Snäckskal eller? Ja, precis. Snäckskal, gjord på titanium. 358 euro. Så. Känn på det här. Jag vet inte, ni kan inte känna ni som kollar, men känn. Okej. Okay. Ska jag gissa vad det är för skinn? Krokodil. Krokodilskinn. Mm. Vet du vad det här kostar? Nej, inte jag heller. Men förmodligen... Nej, förmodligen kostar det mycket. Ja, för jag känner om det, man... känner om det är skönt. Oh, jag tänkte säga nej på skämt, men det var fan skönt. Vi har ett problem här nu. Den här kan inte... Det är en väska här, en väska är det. Den kan inte låsa den här. Då kan man det. Jag ser, jag kan inte trycka in det. Erik, vet du om man låser en Volvo? Det är bra. Det är bra. Ja. Kör. Jag kommer tänka på det, vi har aldrig träffats va? Nej, det har vi inte. Det är första gången. Du dolde kör med varandra nu, så att det är... Nej, jävla ochans, jävla ochans. Vi kan inte langa. Klockan är 07:00 på morgonen. Vi är jävla nu. Och vi ska äta oss det. Ja, stämmer. Ja. Kängde ihop lite smet så det blir fattiga riddare. Fattiga, ja, det är bra. Basic med gott som fan. Ja, det är nice. Det är nice. Första får väl jag ta, för det är alltid den som är sämst av allt liksom. Nej, den första blir ju alltid bäst, eller vadå? Tycker du det? Ja! Han hade gjort pannkakor här. Jag tror det är den första bäst, eller hur? Jag skulle veta fan jag säger. Första 3-4 blir ju skitgåda. Fast alltså pannkakor, alltså senast jag gjorde pannkakor. Har du gjort pannkakor? Proteinpannkakor, ja. Men ja, men jag har gjort det riktigt så vanliga, alltså från alltså grunden. Liksom. Typ en gång i mitt liv kanske. Nej, helt ärligt. Vet du vad? Nej, senast jag... Typ så här, köpte eller beställde en pannkaka. Det var när jag stod på Koh San Road i Bangkok. Så nu snackar vi bargatan i Bangkok. Ja, ja. Och köpte en sån här stånd. Ja. Pannkakor med typ så här Nutella och banan typ. Ja, och så här. Det var ljuvligt. Men alltså, gjort en egen smet och gjort pannkaka. Det skulle aldrig hända. Ja. Okay, alltså, ja. Jag undrar hur Hälsa Helman sa på sin resa. Här är nog vi i Gävle hos Erik. Käka fattiga riddare liksom 0805. Ja. Har en skön jävla sjufärs utanför som låter som att den har 700 häst liksom, men den har typ 85. Ja, i bästa fall har den ena kvar. Men boy. Det var bra. Jag har inte testat den. Den är helt torrt här uppe. Okay, fan. Ja, men testa då. Smakar som typ där blåbärssoppa. Blåbärssoppa, ja. Hur fan sa du fick finglaset här då? Sämt. Oh! Okej. Okay. Ska jag då kolla så att den är okej? Okay. Ja, gud, det är hela grejen. Du vet hur man gör det.
Jättefin. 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 Ja. Nej, men jag väljer den. Tack som fan för att vi fick komma hit. Tack som fan. Tack äta fan. Kalorier och bara värma oss lite, pissa lite, bara nice time liksom. Mysa till lite. Ja, men verkligen. Må bra. Så nu ska vi vidare till Sundsvall. Ja, just det. Det här kommer jag fråga alla när vi samlar. Tror du att den här bilen kommer hålla sig till Haparanda utan några konstigheter? Nej. Nej, okej. Okay. Absolut. För vi, jag hörde Kalle från Odifat sa, klarar ni till Gävle så klarar ni till Haparanda. Nu har vi ju klarat oss till Gävle, så... Jag tror att bromsarna blir problem. Ja, det vågar jag också. Eller att vi åker på flygande besiktning och då är det fan kört. Men nu är de kalla, King. Nu är de kalla. Är de nu? Ja, nu är de kalla. Ja, men det är nu de är. Och jag säger, desto längre upp i landet vi kommer, desto kallare blir det. Ja. Det är bra. Kasper, du kör nu, va? Ja, alltså vi har parkerat här. Mitt ute ingenstans. Det var något, alltså grejen, det var något sjukt som hände med bilen. För att vi parkerade med en liten lucka så gick jag ut och pissade. Och sen när jag hoppade in i bilen igen så började jag köra. Och så jag har inte, alltså för det är nedförsbacke, så jag släpper min fot på gasen. Och bilen, alltså den trycker ändå som att jag gasar. Och sen när vi kommer på plant, jag ser bara, alltså mätaren går bara upp. Även i uppförsbacken, den går bara upp. Så jag skriker på Samuel, han sitter och Samuel sitter i ett möte. Jag skriker på Samuel, jag bara, vad fan är det här? Och Theo bakom kameran, han bara, men den har ingen så här farthållare. Jag bara, vad fan är det då? Så jag bara trycker på massa knappar. Och sen så valde vi att parkera här nu. Och det fucking brinner om vänsterdäcket. Det gör det. Skojar jag, eller jag bara, kom och lukta. Nej men alltså, jag sitter i ett möte med forsgrabbarna liksom. Och vi bara sitter och snackar om nya smaker vi ska ta fram och... Allt möjligt och du vet, svintaggar, där kom polisen. Från ingenstans så bara Kasper får panik och bara den gasar av sig själv, bilen åker av sig själv, vad händer? Du släpper båda fötterna va? Ja men jag håller ingenting. Nej. Alltså jag släpper och jag ser bara, den bara du ja. Bara åker och du vet, det är en bil, det är bilar jättenära bakom oss. Ja. Det är bilar framför oss rätt nära också. Och du, jag åker åt sidan snabbt och jag ser den här grusplätten som tur är. Alltså bara liksom ja, alltså 20 sekunder längre fram liksom. Ja, jag undrar vad som hade hänt annars. Men okej, okay, har vi löst det nu? Nej, vi har inte löst ett skit. Man brukar kunna sparka på dem så här så bara... Så ska det lösa sig. Alltså vi får bara åka. Vi får bara åka och se hur det går. Ja. Men det är den här som typ är buggar. Är det den? Ja. Ja. Ja, för fan alltså. Du kan ju hoppa ner här och mecka lite. Det är hur varmt som helst där. Yes, hello. It's the fine gentleman from room 208, Jonathan, yes. With my friend Elliot. We would like to order some room service. A lot of different things, mix. Beer, eating supplies and everything, you know. Drinks. Very nice. We have a special friend, he don't eat anything except chicken. He's very weird. Tomato sauce. Yes, tomato sauce is very good. And then we would like pancakes. Can we get them with chocolate? No, multiball. We're five guys here. We're gonna have a lot of pancakes. Okay, now my friend here is saying he don't want pasta chicken. So just one pasta chicken. Potatoes. And we also have alcoholic from Sweden, Victor. He wants beer. Take five Cola Zero and four beers. My they're retarded. You will see them when you come up. They're very crazy right now. Yeah. Thank you. Yes. Room 208. Have a good day. Du kan inte. Jag lovar så länge. Vad gör du? De stör dig! De rika människor gör som du! Ja, de får göra vad de vill! Oj, this the food? Oj, now we talking, mister! Samt, vet du, det var Sugar Papa for the weekend. Yeah. Everything is on him. Exactly, he's our sugar papa. Okay, just need to sign it. Okay, yes, $3,500, no problem. Pancake. Wow! Alla där hemma, vill ni se hur man blir en man? Var den god eller? Så fan. Filma inte mig när jag äter, okej. Okay. Okej, okay, förlåt. Kan få lite dricka? Absolut. Det är ett mästerverk. Det är så fucking nice. Oj, vänta, halva. Blueberry, ja. Nu ska vi betygsätta maten lite här. Efter att den var skitgod. Min förrätt var inte lika god. Vi får inte såga maträtten för mycket som vi gjorde på vår kanal när vi sågade Sampes mat där. Ni som har sett den har sett den. Då blev ni ju arga på oss för att vi var sågade han. Sampe kan laga hamburgare, resten kan inte laga. Ja, hamburgare. I alla fall, vi släpper det. Det var sjua typ, sjua. Så efterrätten var skitgod, men min förra var inte jävla okej. Alltså det är Buffalo egentligen. Oh shit! Buffalo. Vänta, Jonte. Du vet reglerna! Det är ju Buffalo! Du har inte ens dragit reglerna för Jo, vänta, vi drar reglerna nu, här. Ja, mina damer och herrar. Det som precis hände, det är ju då en lek vi brukar köra.
Varje gång vi är på resa så kör vi något som kallas för Buffalo. Och det innebär då att varje gång man dricker alkohol så ska man dricka med sin fel hand. Okej? Okay? Jag är vänsterhänt, därför måste jag dricka med höger. Men det är ju en vana att dricka med sin rätta hand. Som jag håller, nu är det bara för att jag förklarar reglerna här. Så om jag håller den i min rätta hand och någon filmar och säger Buffalo, då måste jag sänka hela. Nej, lite inte. Om jag då blir catchad när jag dricker alkohol med min rätta hand, då måste jag sänka allt som finns i den flaskan. Alltså inga frågor, du gör det. Nu lyckades jag catcha Jonte. Vad är catcha för någonting? Alltså fånga. Tagen på bar gärning med sin rätta hand. Och därför ska han då dricka hela glaset där. Vad kul lek. Fan, jag kommer inte kunna ha sen bärskast. Oh my guy! Like a real! Då så grabbar, nytt brev. Oj. Okej. Okay. Dags att uppdatera garderoben. Ooh. Dra till valfri butik och handla på nya kläder. Ooh. Time to look fresh. Jonte, sluta björna din vax. Time to look fresh. Dab me up my guy. Kameramannen, dab me up. Nej, vad fan gör du? Det sitter inte. Okej, vi har löst, vi har hittat problemet förmodligen då. Det är förgasaren. Grejen är att den har fastnat i, kolla här, det här läget. När den åker så den här jävla sladdjan, den här. Den är lös, så den ska egentligen sitta i ett jävla hål här då. Men den har åkt ut här då. Och när den åker ut så. Då kommer den inte tillbaka, vilket gör att bilen kan fastna i ett så här gasläge, att den gasar hela tiden. Men nu har vi tejpat lite där med tejp. Och så tänker jag att vi ska tejpa fast här också. Helt tejp. Ja, exakt. Då kanske folk tycker att det här är lalligt och konstigt, men vet du vad? Eltejp, det är starka grejer. Ja, men sen så måste vi också komma härifrån. Ja, det är lugnt. Så. Jag gillar det här. Problemlösning. Det här är bra. Tejp och lite grenar. Vi sitter den. Stäng bagageluckan här nu, för nu ska jag testa en grej. Det kanske inte var det snyggaste, men fucking varvstopp här. Ja, men nu går den. Men nu har vi åkt i några minuter. Hur går den? Alltså, genet. Lite eltejp och lite grenar. Och bilen går som en klocka. Åh, yeah. Fy fan. Ser du den här jävlarna? Det här är... Det är bra skit, eller hur? Ett problem vi Lerit har här, det är det här däcket. Och det är... Alltså själva bromsen ligger på, så att den överhettar. Ja, det blir varmt in i helvete, det bara ryker. Så fort man bromsar så den smälter. Ge fan i bromsen. Vad borde vi göra? Kallt vatten och bara asa på det. Nej, ja, det är det. Vi bromsar ingenting. Vi motorbromsar bara. Jag kör en liten jävel där. Tack som fan. Det är nice. Och så ska man gärna ha lite så här olja fingrar liksom och händer. Man har precis mäckat och så ska man bara... Du har precis dragit eltejp på vargen liksom. Ja, nej men exakt. Det är lite grejer här. Den här ja. Det kan jag åka bort på fordon borta på Västermalm. Skolan. De löser det här om fort som fan. Nej, gör det på riktigt. Säkert. Det är den säkert. Fordonsskolan är bara... Kan du göra det på riktigt? Jag kan snacka med en lärare. Kolla om det går. Ja, hur långt ifrån är det här? Det är bara... Vi går ju där. Vi gör det. Ska ni följa efter oss? Ja, vi gör det nu direkt. Vad heter du förresten? Felix. Tjena Felix. Tjena. Vi är på väg till din skola nu. Vad är det för skola? Västermalm. Okej, och där de fixar med bilar och grejer eller? Ja, det finns nästan alla linjer där. Ja. Alltså alla praktiska om man säger så. Okej, men nice. Så vi ska kolla lite på däcket ifall de eventuellt kanske kan fixa det. För det ryker så in i helvete. Och jag tror att det kommer smälla när som helst. Och det vill vi inte att det ska ske. Ett snabbt getöga på racken och kika. Men ska vi vara med Tobbe då? Ja, men jag tror att vi har ändå inget plats nere hos oss. Va?
Vi har ingen plats innan så. Men då får vi tömma lifterna. Vi kan dra till... Är ni klar med Toyota? Ja. Då kör vi in den på fyrpilla lifterna. Kommer han in där? Ja. Vi går och snackar med Tobbe. Fick precis en donation av grabbarna här. Burbles Bars. Tack som fan boys. Grejen är att det här är ju jätteschysst för jag... Vi kör en Divers billiga grejer nu. Så vi har ingen budget. Vi har inte råd att käka någon mat. Så det här är ju så jävla schysst att ni ger det. Så verkligen, tack som fan. Det uppskattas. Nu åker vi in här i garaget här. Men vi får inte filma det, jag menar varför. Men bilen är inne som ni ser här nu. Ja, den gänga. Ge mig 16. Här. Lägg nu över. Är det här fullbygge nu eller? Nej. Kingen, det här är fucking djurmekaniker. Du får det var en corona hälsning av mig. Nej. Du får samma. Tack som fan. Tack så mycket. Tack som fan. Om det har blivit bättre, det hoppas jag. Men boys, vi behöver verkligen dra alltså. Det var snyggt. Men jävligt schysst att ni kunde kika på den. Ta mig med. Ha det bra allihopa. Vad fan är det? Jag tror det var ett alltså. Så är jag boys. Det lät så in i helvete hela drivaxeln alltså. Ja, alltså Josef, jag vet inte om han blåst oss. Ja, jag vet inte. Man brukar ju kunna knacka. Fan, nej, men det regnar ju. Ja. Oh, okej, okay, förlåt. Jag löser. Det. Höger. Ja, höger. Men det är ju, kolla, det är så fort vi kommer i låg fart. Fan, de här jävla vindutetorkarna är från Wish alltså. Den där måste vi nästan... Vi måste nästan testa så att den där James funkar. Bond aura. Ja, det där är James Bond aura. James Bond aura. Ja, vi måste testa så att den där bara funkar. Eller? Har du redan varit ute och solat eller? Ja, en till sak jag tänkt på i Italien. Det är poliser överallt. Ja, men de gör ingenting för att de är med mig. Nej, exakt. De gör ingenting. Nu verkar det som att vi har hittat en perfekt butik här. För att hoppa lite finkläder. Eller vad säger ni gubbar? Ja, det. Vi går in va? Jag vill inte ha kostym för det är för varmt. Nej, jag skiter i vad du vill. Vi kommer inte visa er resultatet av vad vi köper. Ni kommer få se det när vi ska till middag. Jaha. Då vart vi kittade då. Då är vi redo för... Då har man handlat... Jävlar, kolla statyerna! Vad sa du? Jävlar, det var varmt här ute. Ja, det var inte 2,4 miljoner. Nej, jag känner att jag är sugen på en hatt. En hatt? Nej, det där var sjukt. När vi stod och filmade det där så kraschade en snubbe precis framför polisen. 8 each. 8 each? Yes. It's too much, man. No. I sold all nice price. Okay. Before I pay you, 5 each. No. 14 for 2. No. Listen. No. Sampe is watching. You have to pay. You have to give good price. 15 for 2, 1, 2, 3. You take it. Grabbar, ni har pengar. Ni behöver inte pruta nu. Ni behöver inte pruta. Very good job. Alltså vi ska ju leta efter cigarrer. Vi ska leta efter de finaste cigarrerna i Italien. Exakt. I Rom. Och så ska det vara så mycket tryck igen så att man bara liksom, bara... du ser suddigt i 4 dagar när du har klart en sån där jävel. Bro, jag trycker på alla knappar, jag fattar inte hur man tänder. Tänd! Det går inte alltså. Tryck! Nu ser det här rummet lite större. En säng. En soffa. Och en dubbelsäng. Här var det. Bara? Nu kommer vi bada. Kan vi gå och bada? Jävlar! Oj. Swimming pool, det här skadar ju inte. Vem är solskyddsfaktor eller? Va? Ja, just det, fuck. Fuck. Solskyddsfaktor. Det är ju svenska, det går inte. Ja, men jag tänker vi tar bad. Här är alltså poolen vi har på hotellet. Kanske undrar varför jag har gått med bärsen i handen. När det är sån här utsikt. Då måste man kräppa en bärs. Njuta lite av... Buffalo! Oh! Det är klass! Det är det så har det spridit utsikten. Där. Och jävlar vilka badbyxor. Lopp, det är ett bra märke. Ah,
Haparanda! Det måste ju vara minusgrader där, Lacke! Skål! Skål, grabbar! Skål! Jävla idiot! Ger oss pengarna! Fattar han, ge oss sina egna pengar! Du är bara fan dum! Det här är inget bra. Vi fixar det här nu. Vi löser det här. Sen, jag måste hitta en person vi kan käka oss i Örnsköldsvik, Övik. Och jag vet exakt vem, alltså att inte jag kom på det från början när jag läste det här brevet, det är helt sinnessjukt. Men jag tänker att jag ringer Linus Karén. Alltså, jag ringer Linus Karén. Ja, absolut. Ja. Men vi måste också ta oss till Linus. Ja. Jag ringer frågan om vi kan komma dit och käka lite. Alltså är det olja eller är det fucking alltså bromsvätska eller skit? Fan, jag har ingen aning vad det är. Alltså du vet när jag bromsade den tog. Tjena LC. Tja. Tjo, vad gör du? Jag drar fram någon jävla lövblås här. Jag ska köra lite. Lövblås? Jaha, regnar inte hos dig? Ja men lite, men jag ska köra på en robotkästlippare. Huslivet heter broder. Ja, det där låter ju riktigt nice. Ja, fan, vi kör ju den lilla turnén så du kanske sett på IG och sådär, du vet. Åker runt i den här Volvo. Ja, men tack så jättemycket. Ja, det är så här, vi börjar närma oss dina trakter och jag tänkte kika om vi kan komma förbi den snabbis och kanske käka något. Ja, är det sant? Har ni tid med det? Ja, men David, vi har planerat ett stopp här i Övik som du säger. Du löser någonting. Ja, grejen är att vi åker ju på budgetresan så vi har ju inte råd att göra någonting. Nej, men det tror jag inte ska vara några problem. Nej. I alla fall. Jag kan kolla på det men jag ska vänta på er. Ja, men då ja. Skicka dina där så åker vi till det, tänker jag. Ja, men jag skickar det direkt då. Jättegrymt. Schysst. Ja. Ses snart då. Ja, kör lugnt. Yes, hej. Vilken schysst man det är. Men det här är mindre schysst. Okej, men bara en grej. Fan vad jag löser. Jag löser Erik i Gävle. Jag löser LC i Övik. Boysen i skolan där. Fast de löste det själv. Ja, okej. Men välkomna till Järve då. Tack som fan. Nu är vi här. 240. Eller 740. Ja. Ja, det är bra. Här, Kasper. Tog med Victor här nu för att han kan allt. Det är han som hjälper mig med allt här i Norrland. Men det är ju skitbra. Men fan, då ska vi kika på det. Eller vill du kolla på det nu eller ska vi ta det sen? Det spelar ingen roll alls. Nej, men ta det sen. Lite läckage också. Fan vad sjukt att vara här förresten. Man har sett så mycket på alla sociala plattformar. Vi spelar hockey här. Nej, målet för framtiden. Men jag har i alla fall riggat i åren lite här. Då tänker jag så här. Att... eftersom ni har jävligt pyrt ställt nu. Ja. Proteinet så att bickarna inte försvinner. Det är så jävla nice. Sen så har jag ett litet mixflak. Det här är till er. Det här ska ni dricka liksom. Ja. Så här får ni kasta in i skuffen på 740. Ja. Och när livet känns som allra sämst i den där jävla bilen. Då knäpper ni en Nocco och tänker att... det kunde varit ännu sämre. Du vet, vi sa det, Linus måste bjuda oss på Nocco. Ja, men det vi är så jävla trötta, vi håller på att somna. Så det är sen perfekt. Så har jag den här som jag vill att ni ger till någon schysst grabb eller tjej. Ja. Det här är liksom någon gåva till någon som är schysst på vägen. Den här kanske man också kan trada någonting om någon är schysst tillbaka, förstår du vad jag menar? Fan, smart ju. Fan, ja. Vi borde ha gett det till Josef som fixade... beläggen. Ja, men det ska vara lite bättre va? Lite bättre. Lite mer. Det var inte riktigt tid. Sen har jag köpt en grej som har stått ett tag som jag tror att du kommer känna igen. Ja, det här är tydligen jävligt populär i Sverige just nu. Det är den, det är den. När vi är framme vid Haparanda, då finns det gränsen. Ja. Det är systembolag där, jag såg det fanns upp ett 40-tal inne. Det första då. Så jag tänker att jag köper någon där, sen ska jag knata över, eller ta 740 över till Finland och knäppa en racka där. Bara liksom för att ha gjort det, förstår du vad jag menar? Undrar vad finska tunneln släpper igenom den. Nej men det är väl bara... det är bara gå över. Är det inte det? Ja, nej, vi kollade... det har jag sett på gränsbevakarna. Ja men vi kollade Google Maps där vi ska, det var bara... Okej. Bara vi ser på Google Maps. Okej. Vi får se vloggen, vi får se. Men tack som fan. Jävligt schysst. Det är en rejäl jävel. En tysk på baktiden, en på framsidan som man säger när man åker tysk bil och grillar fisk. Men det här måste ju vara en Genesis 4 va eller? Genesis, har vi något nummer här? Det är en riktigt modern jävel. Det står inte. Kan det vara 435 kanske? Kan det heta så? Ja, 435R Turbo. Jag är nöjd i alla fall. Ja, nej, maten blir god.
Tyvärr har jag ju ingenting att grilla till er nu då. Men jag tänker att jag kommer ringa ett samtal och se om jag kan lösa lite käk. Ett samtal alltså? Ja, men jag känner lite folk här. Man har ändå kommit in bra i gemenskapen. Så när du ringde förut då började jag tänka att vilka känner jag med restaurang? Ja. Kan jag lösa käk till dem? Ja. Och det får inte kosta pengar. Ja. Det är liksom det som är kruxet. Tjo bror! Tjo bror! Du, jag har tre jävligt hungriga grabbar här. Ja. Skulle vi kunna få komma ner och käka på din restaurang eller? Det är klart bror, det vet du bror. Är det så? Hur hungrig är de? Men då måste de vara jävligt hungriga. Jag är jävligt hungrig. Ja man, det fixar vi, det ordnar vi. De säger att de har käkat 07 senast. Vi är väl nere på typ en kvart 20 gissar jag på. Det blir skitbra. Ja, ska vi stå redo? Ja men grymt, tack som alltid. Tack. Hej habibi. Alltid habibi. Okej, okay, men vad är det här då? Nej men det här är kompis. Ja, det är Fares. Ja. Och han har ett hamburghak i stan. Och det är ganska nyöppnat. Så ja. Jag har inte ens hunnit käka. Inte? Nej. Det blir premiär. Inte, ja, det är premiär för mig också. Ja. Så ja, att vi står i bilen. Jag hoppas. Vi alla var snälla sätt i början. Snälla sätt i början. Ja, det är bra, det är bra. Men slafs i början, det är alltid bra. Ja, han driver också en firma som heter Polercentrum. Så det är där jag lämnar in bilarna på typ så här Rekond och tvätt och sånt. Ja. Så han liksom tvättar bilar på dagtid och flippar burgare på kvällstid. Ja, det är jävligt. Riktig entreprenör. Ja. Bra kombo. Ja, bra så det var, schysst att han kunde bjuda på det. Som fan. Men jag är en bra kund på Polercentrum så att det är med all rätt. Ni kan gärna säga. Ja, det är som, att sitta i en soffa. Ni är ingen innertak. Ja, nej. Det ingick inte. Taklucka dock. Höger eller? Jajamän. 0 till 100 mellan 0 till 20 sekunder. Okej, men här är ju Fares hak. Vi ska få käka Food Junkies. Motoflaggor. Ja, det blir bra för dig. Ja, ja, vi får se. Vi får se. Det är en division upp om det. Jag vill ha två burgare. Jajamän, 500 gram, 600. Ja, men jag kan väl köra totalt typ 500 gram. Totalt två burgare, 500 gram. Nej. Jag tror 250. Ja, okej. Okay. 250, ja. 250. Ja, och sen fries lite, någon dipp och sådär. Ja. Ja, det tror jag. Lite snacks och... Ja, lite goda grejer. Ja, jajamän. Ja, jajamän. Jajamän. Okej. Fritering, det gillar vi. Åh, vad gott det ska bli. Alltså, det är helt sjukt. Alltså, folk förstår inte. Alltså, grejen är... Jag är så hungrig. Det här, ja. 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 Den är bra. Den är oerhört bra. Oh, herregud, oh my god. Det här, det är välförtjänt. Mm, det är det. Verkligen. Och lite nocco på det. 740. Slaget. Ja, det var stingen här, men det var... Nice. Men bra. Ja, gud ja. Stort tack. Men nästa gång vi kommer för så då är Djurgårdsflaggan bara. Kom du, det är inga problem. Det är så trevligt. Ska vi hänga på en flagga på bilen nu? När de ska förbi rätt och lilla. Vill du ha henne att sätta på bilen? Nej, låt dem vara. Ha det bra, det är trevligt på er. Alltså jag är så mätt. Och Linus, det här var... Jag tror inte du hade kunnat lösa det bättre. Nej, men det känns bra. Jag slapp laga mat, jag slapp disk. Vi är nöjda. Vad fick du upp han? Ja. Hur då? Vänta, vad? Vad var det som du gjorde någonting i stolen? Vad var det som hände precis? Nej, jag ryckte tillbaka pedalen. Okej. Kopplingen pajade precis. Tänk på att bromsarna på den här bilen, det vet jag. Ja, det vet du. Ja, det är bra. Du vänta, så kopplingen gick och du bara drog tillbaka den? Ja. Ja. Det är en 740. Sådana standardsvar, va? Ja. Vad annars? Men Viktor slaggar här hos mig ikväll. Mm. Så du kan alltid ringa mig nu om det blir. Så lägger jag bara över luren. Ja. För jag brukar, om det händer någonting här, då ger jag luren till Viktor. Så får Viktor ringa min pappa. Så får de prata om sakerna. Aha, okay. Och så går jag och typ... Jag vet inte vad jag gillar. Ja, kör bitet. Ja. Men tror ni att vi tar skaparna? Ja, 100%. Ja. Det är en Volvo. Exakt, ja. Det var det jag väntade på. Ja. Det är en Volvo. Ja, det är det. Ja, men det gör det. Tack så mycket. Samma.
Den här videon är i samarbete med NordVPN och jag förstår att många fortfarande inte riktigt vet vad en VPN är. Men låt mig förklara på det enklaste sättet så att ni alla förstår. VPN kan göra väldigt mycket grejer, men det viktigaste av allt tycker jag att den ser till så att du kan surfa säkert på internet. Till exempel som jag när jag är ute och reser väldigt mycket nu för tiden och man kommer till nya länder, nya städer och man connectar sig upp till ett nytt wifi som kanske inte alls är säkert. Ett annat exempel kan ju vara när man har suttit i den här Volvo 740 i 10 timmar plus. Man börjar bli trött på ljudet, man vill ha någonting att koppla av till, man vill ha någonting att glo på helt enkelt. Då är den här VPN perfekt. Jag vet ju till exempel att USA har ju betydligt bättre utbud på filmer och serier än vad Sverige har. Så jag sätter mig helt enkelt i USA och två sekunder så är jag där och sen uppdaterar jag hemsidan och titta. Mycket mer att kolla på. NordVPN går även att ha på telefon och surfplatta. Jag har haft det i min telefon i flera år. Otroligt bra, otroligt smidigt. Och det här, just den funktionen, är viktig för mig när jag kommer utomlands och connectar mig till nya wifi och så vidare. Nu är det så att jag har ett erbjudande till er här. Med koden SAMPEVPN så får ni 4 extra månader på en 2-årsplan på NordVPN. Skulle du inte vara nöjd med NordVPN efter 30 dagar så kommer du få dina pengar tillbaka. För NordVPN har faktiskt sedan 30 dagar pengarna tillbaka garanti, vilket är otroligt schysst. Och nu till så här att det är en länk högst upp i beskrivningen. Skulle det vara intresse för dig, glöm inte att klicka på länken och glöm inte att använda koden SAMPEVPN för att få lite extra rabatt. Då har vi varit uppe. Grazie! Grazie! Jobba på brännan. Badat. Druckit lite mer. Vi har mjukrat till lite. Ja, nu. Exakt. Nu är man sugen på att dansa. Men, salsa. Nej, det kommer gå sönder! Grabbar! Jag kan inte dö! Vad vill ni ta? Grabbar! Så vi duschar nu, vi fixar ordning i oss. Och så ser vi vad brevet har att säga. Men okej, 18.00 så ska vi öppna den här. Klockan är 18.00. Vad sa de här eller? Dags att unna er en fin middag på Yes! Hell. Oh! Yes! Oh! Shrimp and... Va? Shrimp and cake. Oh! Det finns två restauranger på det här hotellet. En där uppe, en där nere. Nu gick vi till en där nere för där uppe är det DJ som spelar och det är musik. Så att här är lugnare, det är bättre för er för kameran. Yeah, you gonna switch me 3 million? Today? Okay, very good. Yeah, it's Sampe, yes. Tja, Sampe. Sorry. Vi var tvungna att lägga in champagne. Vi missade det på kameran, sorry. De var lite snabba här. Men det kommer in en champagne. If you like to try something very special, perfect. Is our tasting menu 7 courses. Beautiful experience. All the signature dishes from our chef, I show you. Champagne, thank you, Bordeaux. Okay, very good. Det är buffalo egentligen. Wow. Nej, ingen buffalo. Nej, den var faktiskt god. Champagne. Vi beställde in en champagne och vi kollade, eller han sa bara champagne. Han bara, vill ha champagne? Vi bara, klart vill ha champagne. Han bara, den här kommer vara bästa champagnen jag smakat på typ. Vi fick, den kostade 600 euro. Tu mires les hautes chevres brut naturel laver. Jaha, det var vad den hette. Ingen aning. Okej, ser det gott ut? Ja, jag vet inte. Du vet inte? Jag har aldrig sett någon liknande. So we start from left side. Yes. Inside the cup you have this fried gnocco and this broth that I serve. It's about chicken broth and eggs, typical from Rome. The name is stracciatella. You have then on the right, on the tower. Okej, nu ska jag ingen aning om vad jag smakar på nu. Ingen aning. Det luktar typ så här, alltså sött. Sen ska man ta den där. Det räcker inte. Det smakar bara från vänster. Ni börjar överdriva jävligt. Det är rikligt sedan. Det var jävligt gott. Jag har ätit den där. Och jag smakar som pizzasaltgurka. Nej, det är inte alls. Nej, det var ju nu sött. Det smakar pickles. Och sen var det kyckling i. Det smakar pickles. Ja. Nej, vänta, grabbar, jag smakade det där. Det var gott. Nu har du lagt ribban här. Nej, men smakar som du kommer chocka. What the fuck? Varför smakar det så? Den är sursör. Den är kall. Med shrimp. Ja. Varför 23 räkor? Ja, på en fin restaurang. Du betalar 500 spänn så du får så här mycket mat. Men det är så. Vi njuter. Vi ska inte gräla. För då kommer ni säga att vi grälspikar där hemma och det vill vi inte. Local coastal fish. Rattatoy. Har du inte sett en film? Jo, jag har sett en film. Men vad påminner du om det här? Att jag äter råtta här. Du, sitter med.
Vad är det här? Jag har ingen aning, det är bläckfisk och det är, jag har ingen aning vad det här är. Det är någon jävla sill här. Jag är lite så här. Jag är lite kinkig med min mat. Så jag kommer förmodligen inte äta upp det här. Men ni kommer kanske kalla mig bitch där hemma. Jag kanske är bitch. Det kanske är. Min vän och kollega här är ju väldigt kräsen med sin mat. Generellt. Det är ju så. Han har alltid varit så. Men vi kan gå över till min. Jag har ju då rabbit. Pasta. Spaghetti. Rabbit pasta. Ja, men något sånt. Det var något sånt. Ja, oh, det kan vara så här blåsfisk. Smakar alltså. Smakar fiskar. Vi står på Circle K. Så lägger till. Vi är 40 minuter från Umeå. Det regnar ute och våra torkar blod, vi har ingen gummi kvar på det. Tjena! Nej, han tog ju sig hela lådan. Tjena, hej, hej, hej! Hej, hej! Och vi ser ingenting på vägen. Så vi måste sätta på någon sån här T-shang-grej här nu så att det vattnet rinner av. Ja. Det här funkar bra eller? Ja. Ja. Fan vad nice alltså. Ser ju kingen, för fan det bara rinner av direkt. Vi kliver in på Circle K här. Ska gå på toa och sådär och bara, nej, vi får kästa till Umeå och till Biltema och skit. Så träffar vi dig här. Tack så jättemycket, verkligen. Tack, uppskattas otroligt. Då hoppas vi att det här funkar, Kasper. Ja, det lär ju bli bättre i alla fall. Ja, alltså rutan lär ju vara bättre, men de här vindututtaken, de har ju ja, sett det, bättre. Ja, ja, men vi kanske bara kan dra dem. Helvete, vad bra det blev. Alltså riktigt jävla bra. Det är grad snyggt, då skulle vi köra tolka lite lätt så här. Det är nice. Jävla hetta grabben där. Har vi ett namn på honom? Nej. Men ni vet ju vem det är och du vet ju vem du är och jag vet vem du är. Men jag vet inte ditt namn. Men tack som fan. Kör till dig. Det här blir bra. Nu klarar vi oss till Umeå i alla fall. Nu får vi se hur vi löter därifrån. Det går rykten om att det är snö från typ Luleå och uppåt. Så jag vet inte. Och vi ska ju högre upp än Luleå så jag vet inte. Vi får se vad som händer. Det är jävla mörkt. Det är lugnt alltså så här. Det är chill. Vi har ju vinterdäck där fram och sommardäck där bak så vi är 50% redo. Så ja, vi är i Umeå. Biltema. Vi kom lite sent men nu är vi här. Det är bra. Ja, kul. Välkommen till stan. Ja, tack så fan. Suttit i en bil i typ 14 timmar eller? Nej, eller jo, det blir ju typ det. Med alla stopp och grejer alltså. Vi började åka 05:30 här. Ja. Det är tjena. Taxibilen. Helvete, ja fan kom från jobbet. Jävlar, är det bra? Ja, det är bra. Ja, för fan. Tja. Det här är jävligt sjukt. Visa upp den här bilden. Ja, det är en video, men min brorsa ägde bilen innan Sampo köpte den. Det är det. Min RS7, ja. Den har haft två ägare. Mm. Jag och en innan mig. Och den som var innan mig, det var din brorsa som hade den. Exakt. Och här står vi i Umeå, fan vad sjukt. Snyggt, bra, jag fick den. Det är en timme från Skellefteå och det går rykten om att det är snösån där. Och i Piteå. Som sagt, vi har dubbdäck där fram som har inga dubbar kvar. Bakdäcken är sommardäck. Det är inga bra däck vi snackar om här. Så jag vet inte, det börjar bli lite läskigt här nu hur vi ska göra. Rutan immar igen som fan nu. Fläkten har slutat fungera. Ja, fläkten har slutat fungera så det är inte så jävla varmt här inne längre. Ja, okej. Vi kan säga så här. Vi hade fel. Det är snöar i Skellefteå. Vi är på väg hem till en grabb nu som skrev till mig på Instagram DM att han har ett vinterdäck. Det är det här huset. Kör in i garaget där för fan tror jag. Det är ju snö här alltså. Tjena, välkomna. Tack så mycket. Till vinterland. Ja, det är vinterland alltså. Ja, vet du vad? Vi löste det. Den typ började funka. Den började funka så här. Ja, tack som fan ändå. Jävligt schysst. Det är det vårt fläkt fuckar ur. Men vi fick den att fungera. Ja. När vi lade ner från femmas växer till fyran och bara gasar på som fan. Säkert upp i 5000 varv någonting. Och jävlar bara fläkten går igång. Ja, det så då kör den. Jävla kungar boys. Ja, vad hände här? Nu kommer ju med vinterdäck. Ja, nu är det däckbyte. Ja, det är det här däckbyte. Men grejen att alltså, belägget ligger på så det är pissvarmt. Vad som du vet. Ja. Det är alltså, ja, hela grejen är att vi har ju sommardäck här bak och vinterdäck med dubbda fram. Dock är dubbarna helt typ borta nästan. Men det är skitsamma. Bara det, alltså det är ändå någonting. Ja. Så jag menar om vi ska åka på snö och grejer så är det väl bra att vi har lite hjälp. Jävlar! Oh my god! Men bro, kolla här! Det är ju nya 4x4, eller hur? Ja. Vad sjukt! Enda norr om Gävle som jag vet om. Men det kan ju finnas. Är du som bor här? Nej, vad sjukt! Ser du påkänt röster? Och jag med! Va? Oh my god! What the fuck? Jag såg att GT Meister har ju en sån här jävel. Jag bara, det här är en sjukaste jävla bilen. Nej, men det är bara... Stäng på knappen. Ho ho ho!
What the fuck? Alltså med den här bilen, den är helt galen. Vad ser jag på? Det här är enormt. Och vad har vi här då? Här har vi en 992 Sport Classic. En av 1250 i hela världen. Det finns tre stycken som är här i Sverige. Vad går den här för? Va? Vad går den här för? Nej, jag vågar. Båda bilarna går för ungefär 5,5 miljoner. Går den här för 5,5 miljoner? Och den är också för 5,5 miljoner. Alltså det ligger 11 kaniner här inne. Alltså kolla det här bort. Jag satt på Instagram och bara ska, du vet, det är flera hundra personer som har liksom demat och du vet, bara, kom hit, jag hjälper dig. Jag bara, ja. Du bara, kom hit. Ja, vad fan, vi åker väl hit liksom. Kommer ja. Till det här, vad fan händer? Alltså, okej, vänta. Skulle du säga att däcket ni satte på är bättre än det som var på? Ja, det var veckan för fan. Är det så? Om ni inte vill åka runt i rondellen. Du är så jävligt osäker. Nej, jag förstår att du är nere i några skuld här, men... Vi har för fan fått Michelin-däck! Åh fy fan! Ja, vi har en gåva. Vi har en gåva till er. Ja, jag har gåvor till er också. Ja, men det här ska du få. Helvete. Ja. Ja, ni ja, kanske. Ja, men vi delar på det. Vad sa du? Vi delar på det. Tog du sönder flaket? Ja, jag råkade paja flaket här. Det här är... Ja, men du sa något. Du har bytt däck, du förstår. Ja, men det är en gåva till... Antingen om de delar på det som... Eller om de kör stensaxpåse eller något. Men det är för... Men, tack för däcket och grejer. Men det är inte klara här. Du var, såg jävligt osäker ut här på däcket. Och jag tänkte, jag ska sitta och köra den här i typ 4 timmar till. Men det här däcket är smalare, eller hur? Jo. Så jag vill jättegärna veta. Men det kanske inte är allting. Man vill ha smalare däck på vintern. Sant, så väldigt sant. Så är det här däcket bättre eller hur ser prognosen ut? Ja, det är mycket bättre. Det är lite skillnad på sommar och vinterdäck. Det här blir jättebra, Kasper. Vi kör, det här blir skitbra. Called Cacio Cavallo. Oh, couches, yes. Couch, yes. This one is a Parmesan cheese, one of the most famous cheese around the world, 36 months. Boring. And this one is a pecorino from sheep milk. Okay, yes. Gorgonzola, blue cheese from Lombardy. Yeah. Taleggio cheese from Piedmont. And Robbiola di Rocca Verano. Det här är min efterrätt. Min och Jontes ost efterrätt. Oj, grabbar. Thank you. Spia, skoja. De har bra service här. De kommer in så här 3-4 stycken och servar bordet. Sen att det är bajsmat, det är en annan femma. Men det var... Vad är det här då? Det är någon typ av sorbet och fruktblandning här. Det är en tugga. Men det kanske är gott, det ser ju gott ut. Den här idioten här borta, vi får välja en, okej. Okay. Han bara, jag vill ha en av varje. Vet du, lite mat jag har fått på den restaurangen, jag är skithungrig, jag får äta nu. Så. Den var god, maten var skitgod. Då var vi klara med vårt restaurangbesök här på hotellet. Det stämmer. Maten var inte jättegod, missförstår man inte. Alla. Det var superbra service, vi är superglada att vi fick testa det här, men maten var inte vår grej. Alltså. Nej, de kör, det är ju speciellt stil. Ja. Jag tyckte det var faktiskt gott. Ni kanske, tycker att vi, att vi är otacksamma för att vi sågar så här. Vi driver, men också så här, vi är tacksamma, men det är inte gott. Alltså, vi kan inte ljuga. Vi gillar burgare, vi gillar pasta, ja, inte alltså så konstiga flamberade... Sådana här lyxrestauranger kör ju mycket så här speciella grejer. De försöker sticka ut på något sätt. Det blir, men de var jättetrevliga. Alltså, de var skitvarna. Ja. Och så sen går vi rakt fram. En vinkällare? Åh fy fan! Här inne borde ni ha några djur ni känner igen från er resa i Sydafrika. Jaha. Ja, jävlar. Om ni kollar. Vad vet du, den där? Han har jagat i Sydafrika. Ja, jag ska ner nu. Och jaga. Vecka 44. Och jaga. Åh fy fan. Men vadå? Är det de här djuren eller vadå? Ja. Åh fy fan, mackmer, fy fan vad nice. Vad fan? Och jävla rödpang. 2018? Var det men vi var ju på vinprovning i Sydafrika, jag tänkte. Ja, men vi var ju bara dumma där. Vi måste växa upp nu för fan. Ja, men är du seriös med det här? Ja. Men vad är det här för något då? Det är nog rödvin. Ja, men vad från Italien. Italien 2018 för fan. Ja, var det där? Det är inte apelsinjuice i alla fall. Ja, det är apelsinjuice. Men vadå, kör ni någon krök här eller vad fan händer? Ja, det är fan. Fan, jag ser ju Hamza-crushen där igång och... Jo, men du kör apelsinjuicen och du kör kiflaskan där. Ja, men det finns ju bara Sprite alltså. Ja, tre apor och Sprite och sen är vi igång liksom. Tre apor, nu får ni lägga. Ja, men det var skämt. Det var ett jättetråkigt skämt, förlåt. Han sa också är det en fördom jag har att det är det ni kör i Norrland. Det är tre år på östra. Nej, det är en sån här Stockholmsgrej. Det är Stockholmsgrej. Ja, det är väl okej. Ni kör ju för fan HB. Hemsnörrat och ljus. Ja, det är hembränt och apelsinjuice. Jag har dock en fråga. Ja. Hur fan hamnar ni här? Ja, du skrev till mig. Ja. Ja, det var så jäkligt. Ja, det var så. För vi har lite problem med ena däcket. Det började snöa, du vet. Vi har vinterdäck fram, sommardäck bak. Och han bara, jag har däck, jag kan hjälpa er. Eller han hade flera, men jag sa bara att vi började ett. Gård!
Sjunger verkligen. Det är inte, det är bara några ord kvar. Alltså jag är tveksam på om den här kommer hålla till Haparanda alltså. Alltså grejen är, jo, alltså jag tror att den håller till Haparanda, men okej, jag kan säga så här, bilen dog mitt på vägen från ingenstans, men Kasper stängde av bilen medan den rullade och fick igång den. Eller det tog lite tid innan den kom igång. Ja, det tog lite stund. Men grejen är att alltså så fort, vad heter det? Alltså jag släpper gasen så dör typ alltså bilen eller så. Luktar bränt. Det luktar fan bränt. Det här är ju typ den sista tankningen vi gör. Sen är våra pengar slut. Den här kunde inte skriva ut kvitto. Och det är ju inte bra för bokföringen. Så det, för det måste vi ha. Men den här kunde göra det. Det är jättebra. Det har varit ett jävla gäng här. Från att vi var själva här. På 5 minuter. Så spanades det. Hur många är vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bilar tror jag det är någonting. Ja, men alla mycket är 740. Det är det. Vi trodde att vi hade löst problemet, men det har vi typ inte riktigt. Men jag tycker vi tog det vidare ändå, eller? Ja, och du fortsätter rätta alltså? Ja, för fan. Jag kör lite med något. Bra! Då kör vi! Det är någon lukt. Det luktar dött djur. Jag vet inte om Kasper har kört på en bäver, eller om förra ägaren och inte har sagt någonting. Men det är runt den här. Aria. Det luktar dött djur. Vi hade en bäver förra sommaren. Som vi fångade i en bur, för den höll på där och höll på vår tomt och grej. Och det luktade. Ja. Men det var ingen bäver. Det var en bäver, eller hur? Det var en bäver. Och du och jag druckit bäverhojt. Ja, det är typ den lukten alltså. Det luktar dött, jävla. En död bäver luktar. Alltså så här, mycket möjligt att kanske har kört över något. Ingen aning. De här jävla lamporna funkar ju knappt. Det är så därför bilen är helt jävla fucked up nu. Jag har frågat alla. Tror ni att den här bilen kommer ta sig till Haparanda? Det är så. Alltså jag tror definitivt. Har ni tagit er hit, va fan? Det här har tagit oss 8,5 timme. Det är fan det, va? Vi har 2 timmar kvar, va? Ja. Vi tågar bara nu. Vi kör bara sista racet. Är det gratis att åka in i Finland? Jo. Ja, det är det. Jo, och det är ingen så här, tull eller någonting? Nej, där. Alltså inte för att jag har någonting att dölja, men jag bara 100. Vi ska röra på oss. Ja. Men fan, ha en trevlig kväll och trevlig helg på er. Och... Ja, all right, allihopa. Klockan är... Vad fan är klockan, Kasper? 10 över 3 på natten. Alltså jag har varit vaken i ganska exakt 24 timmar nu. Tio ringde väckte mig vid 03:40 någonting. Och jag sov liksom typ 2,5 timmar den natten, 3 timmar max kanske. Jag är så jävla förstörd, det är helt sjukt. Hur som helst, vi har ungefär 13 minuter kvar tills vi är framme. Inte på vårt hotell, utan vandrar hem.
Vi ska till Kakeluklakikla vandra hem. Det heter något sådär. Vi kommer ju, alltså Haparanda är vid finska gränsen. Så det är mycket vägar och ställen och allt vad det är, hotell och skit här som heter grejer på finska. Och det gör vårt vandra hem. Vackelulle och vandra hem typ. Så allt jag vill ha nu, det är en skön jävla säng. Fan, är vi någonstans? Klockan är 03:31 och vi är i Haparanda. Ja, det här är vi. Ja, det är Volkakkala vandra hem. Så det är nu då. Alltså det här känns som ett spökhus. Det känns som ett jävla spökhus för fan. Bro, vem som helst kan komma in här när som helst. Lyfta in en säng jävel hit. Så kom vi lyfta in. Vi har åkt bil 24 timmar. För det här. För det här. Jag vill inte. Jag sover i våld. Alltså det är den nivån. Det är värre än centrum. Ja, det här är fan vidrig. Jag trodde att det... Har du låst den? Ja, jag trodde. Alltså nej. Det här är nej. Nej, jag gör inte om det. Jag gör inte om det. Det här är kul. Vet du, jag blev pigg nu. Jag blev pigg nu. Boys. Nej. Alltså jag... Oh. Vad fan har vi på? Alltså kolla på mig. Det är ett vandrahem. Vi har inga sängkläder. Vi har inga underlag till det här. Ingenting. Det är Ice Age on the floor. Det är gemensam toga, det såg vi. Och duschen såg ut som för fan från någonting från Tjernobyl liksom. Ja, frullet ska vi inte ens ta dem. Det finns inget som heter frukost här. Ja, det är bara sova med kläder här och bara le. Vi är i fucking Haparanda, klockan är 3:30 på morgonen. Och det här är fan det vidrigaste, värsta, men ändå roligaste jag gjort. Typ sjukaste också kanske, jag vet inte. Godnatt. God morgon alla. Jag kan säga så här. Är det alkohol i frukostkärn, då blir det en återställare. Åh jävlar, det här ser alltså... Den här hotellmaten ser jävligt bra ut. Men en vanlig macka med kalkon och ost. Amen. Ost, mozzarella, lax, rödlök. Man måste ha allt när man är på en hotellfrukost. Dina hemma, ni vet det. Ja, svamp och bacon och ägg. Vad är det fan? Nu är vi tillbaks och nu vet jag att vi ska få ett brev. Ja. Mm. Jag har hört i alla fall från en fågel. Fan vad nice. Där kom det. Oj. Brev 4 då. Jag får äran. Vi bara öppna den här skiten också. Jag tror att det här kommer vara jävligt nice. Jag hoppas det i alla fall. Jag har höga förhoppningar. Bra. Grabbar, god morgon.
Gör er redo för 13.00 och flyger ni helikopter. Ah, oh. Jävlar vad nice. Fan vad nice. Fan adressen finns på mailen, ha så kul. Undrar vad pappa har helikopter. Vem över Rom? Över Rom, förmodligen, eller? Ja, ja. Det borde vara. Grabbar, sett på er shades. Jag har aldrig flygit. Har ni flygit? Vi ska upp i himlen. Har ni flygit? Okej, jag har aldrig flygit. Ey, det där var nice. Tänk på oss. Det här är bästa taxichauffören här. Best driver in Italien. Exakt. Sorry. Sorry, du, nu är vi på plats vi här. Jag ska inte ljuga, vi var nära på död 4-5 gånger, men han var ändå maskin. Sådana här grejer är så jävla coolt. Så här, vad heter det? Hangar, ja. Med propellerplan och de meckade. Sånt här är så jävla coolt. Det han kolla på den här fucking helikoptern. Det här är fet. Alltså. Det här är fan så jävla coolt. Det är helt sjukt. Så här, vet du vad vi gör nu? Så här ligger det till. Får jag prata? Prata på. Tack. Så här ligger det till. Vi ska flyga den där då. Så jag tänker vi ringer han och laddar lite med han, eller? Ja, vi ringer och kollar vad de gör. Och så ringer vi och kollar vad Sampe gör. Tjena Sampe! Tja gubbe! Kolla vad vi gör! Har du kallt där borta eller? Shit! Där har vi han! Fy fan vad jobbigt! Aj, aj, aj! Det är tufft. Du står där med vinterjacka va? Tja gubbar! Tja Kasper! Fan vad jobbigt! Kasper! Kasper, kolla på det här! Aj, aj, aj gubbar! Alltså, att vi gjorde det här. Att jag sover. Fy fan, god morgon på er. Klockan är 12. 12.00, Kasper. Alltså, jag tror jag kanske har sovit 4 timmar. 3 timmar. Nej, jag har skämtat det. Jag har sagt jag somnar vid 4 typ. Vad är jag kan säga så här. Du, din jävel. Du tog... Somnade jag först? Du somnade först. Gjorde det? Snarkade jag? Fy fan vad du snarkade. Nej! Jo, alltså... Det var sinnessjukt. Jag tog syre eller? Ja, alltså det lät så jävligt högt. Och du tog allt jävla syre. Och det, jag låg här och jag tänkte så här, jag vill inte ha den här jävla äckliga kudden. Så du vet, jag sket i så jag låg bara helt rakt. Alltså du vet, min rygg, alltså den gick typ... Alltså, som en båge, som en jävla ostbåge. Det kändes som att jag bröt den. Vaknar, somnar, vaknar upp. Du bara... Ja, vet du, täppte snoken är nu när jag vaknar upp. Jag vet inte vad som hänt, men... Alltså dock... Jag vaknade i natt. Och då låg du och snarkade. Och nu ljuger jag inte. Nej, absolut. Jag snarkar, det står jag för. Alltså jag... Jag vill bara härifrån. Jag vill bara härifrån. Det här var värre än Centerhotell. Det här var värre än jävla, vad fan är det? Tempe Hotel. Som Linus och Anton bodde på i Aten. Det här, vad är det mer vi gjort? Okej, var det här värre än vagnen i Texas? Ja, 100%. Ja, nej, det här är det värsta jag varit på. Jag behöver saneras. Ämta det jävla... Spray. Spray, Joa. Antisimex. Finska antisimix, så får man kliva in här och bara... Jo, söta den pojkarna, nu jävlar ska vi fixa till det. Nu ska vi klänsa dig kring. Nu ska vi klänsa dig kring, så här då. Om du ställer ihop med armarna och så här så. Har du kastat ner lite barn i den här? Har du gjort det? Nej. Alltså, vad fan har du bott i? Vad fan är det? De håller på med en jävla filminspelning här. Det är ledigt i Karkihacka. Ja, men vi kan gå in i Sejlife Veläsepatta. Alltså, det går som en rolle för fan. Det går ju! Jag åker runt med fucking handbromsen i. Vad händer?
Och vi bara, fan vad bra det går, det går som en klocka. Vi är vid ett systembolag här nu, som är precis vid finska gränsen. Och jag har fått ett DMs av, alltså jag har ju 1,5% av alla som följer mig på YouTube är ifrån Finland. Och jag har fått kanske en 20, 30, 40 DMs på Instagram av finskar som åker över då från Finland till Haparanda för att köpa Fors här inne på Systembolaget. Och sen åker de tillbaka till Finland och bara, titta Sampe, Fors i Finland. Så jag tänkte göra samma sak nu. Då har vi då handlat lite Fors, vi köpte 12 stycken. Vet inte riktigt vad vi ska göra med alla 12. I don't know man. Jag ville bara, du vet, köpa lite, känna mig lite King Kong. Jag ska knappa en rackare i Finland nu, tänker jag. Det gör vi. Gör det nu direkt. Jag ska kolla hur lång tid det tar att åka till Finland härifrån. Alltså, jag gissar på 7 minuter. Du, jag tror fan det är närmare alltså. Ja, det är 5 minuter. Vänta. Här. Du kan gå på 14. Vi är 3 minuter. Come here, I'm about to take you higher. We about to set this butt on fire. Roll up a check, spark up your lighter. We can get high up this wire right now. Come here, I'm about to take you higher. We about to set this butt on fire. Roll up a check, spark up your lighter. We can get high up this wire right now. Ni där hemma, jag fattar att ni lallar mycket också, ja. Men på riktigt nu, tack för att vi fick uppleva det här. Ja, det här är helt sjukt faktiskt. Allt på riktigt. Det var bland det coolaste jag sett. Ni ska veta där hemma att vi uppskattar det. Skjuten att han väljer oss att göra den här trippen. Ja, jävla nice som fan. Nej, jag blev lite glad av det här grabbar! Jag vill överraska oss med helikopter. Jalla, vi drar och köper helikopter nu, Kom igen gubbar. Jag känner mig fan säker, Thank you. Very smooth helicopter pilot. Yeah, yeah. It was very good. Hoppas vi ska till något ställe. 14.00, okej. 3.5 då. 3.5, okej. 3.5. Får jag läsa. Rundtur på Colosseumet. Oj! 15.00, skynda er dit, ni har en guide som väntar på er. 15.00, det är om en timme. Ej, det där är sjukt som fan. Colosseum, det var ju där gladiatorn. Vänta. Det var där det var lejon och skit, va? De slog som... Okej, vi har antagligen en privat guide som väntar på oss på Colosseum. Tydligen så har vi bokat en guide på franska, eller hur? Ja, den som har gjort den gjort den här videon har floppat lite där. För det är en fransk tour. Och det är till problem. Exakt, vi kan inte franska. Och det är till problem, vi får inte ta in kameran. Man får inte filma i kameran. Nej. Så att vi kommer att utskicka dem de ser. Jag kan franska. Kan du? Oui, här grabbar, vi ska följa upp. Nice, nice. Men, vi ska dit tydligen. Så kom igen. Det är tur att jag kan franska. Oui, oui. Je me be. Så får vi. Vi kommer bli utskickade. För man får inte ha kamera. Vår kamera är ganska stor. Men... Vi får göra det bästa situationen, vi får lalla lite med fransmännen liksom. Det är jävligt maffigt, kolla här alltså, det är ju minst 10 meter högt. Thank you so much. Thank you very much. Den här franska guiden, hon bara, vi gick och viska och alla hade så här hörlurar. Hon pratade franska. Exakt, vi hörde ingenting. Så vi ringde in en annan guide, vi skiter i den där, det går inte alltså. Vi hyrde in en annan guide. De är för snabba folk, vi kan inte gå. Oj, här. Hello. Hello. Are you also? You also from France? Le Francois, si. No, we have booked. But you can talk English? A little bit. A little bit. Yeah, it's okay. You understand? What's your name? Okay, wait. Let me talk to the camera. Francis Le Gueux. We have hit in a privat. Okay, guys. This is the grave, the mass grave for the bitches. Ah, so people died here. Only bitches died there. You know, there is five waves when you are in the Colosseum and you fight. Uh-huh. The first one, I think, you fight elephant. Okay. And if you die first, you get to be here, like bitches. Me and my family, warriors, big warriors, dragons, big sharks. Okay. We fought everything, you know. Uh-huh. Kept their head. We live up on the mountain. Uh-huh, the good ones. Where did you die? Your family? No, they never died. They kill everything. Ah. Yes. My family actually was below the emperor. Uh-huh. Sister Palpatine, you know. Okay. We were, good people. Premium guide, $200. I show exclusive. Yeah, he's the best guide in the world. Rooms. I show where they kept the lions, everything. Wanna go? Someone? Only 200 euro? No? No? Okay. No, he's the best guide, I swear. Our tour guide went in without us. I understand, man. It's impossible. You can't go back. Sorry. We can't come in. No, you can't go back. Yes. Do you have the tickets? No, our tour guides went without us. We're in a French group. They booked us wrong. Do you have any way to call them? Sorry, can you put the camera away? Ja, vi kommer inte in. Jag är ledsen, grabbar. Mina acting skills behöver förbättras lite. Du är en bitch, det är därför du är en bitch. Grabbar, kom, lyssna på det här. Jag har en idé. Vet du vad vi gör? Jag tycker vi drar och krökar lite på hotellet. Vad säger ni? Vad säger ni? Ja?
Ja, vad säger ni? Fan vad nice. Vi blir lite lulliga. Jag är trött nu, alltså, vi har gått ja, här i varit i solen. Exakt. Det är solsting alltså, man är inte van med så här mycket. Nej, det är mycket exakt. Folk här också, man får, det är mycket intryck. Man får ju tänka på att vi är svennar va? Hallå vid gränsen, hallå vid dem. Helvete vad nära det. Ja, nu är det helt andra lagar och regler och skyltar som gäller, boys. Så nu skärper vi oss riktigt noga, för vi vill inte hamna i finkan här. Fan, ni kände igen den, eller hur? Ja, det är där. Den här är för fan känd i Norrland nu. Vi är i Finland, va? Ja. Vi är vid gränsen, precis. Ja, Torne. Här kommer finska polisen. Ja, ännu bättre. Är de hårda, eller? Han är lite värre än svenska polisen. Vad säger du? Lite värre än svenska polisen. Ja, det är så? Ja. Så man ska passa sig för dem. Nu är vi i Finland. Och där, det ser ju Kia allt där borta, det är Sverige. Alltså man kan gå över, eller hur? Man kan gå över, och så blir det helt plötsligt så handlar man med kronor. Nu handlar vi med euro. Det är sjukt, svindyrt här också. Senast jag och Kasper var i Tallinn! Nej, vi var i Tallinn! Vi var i Tallinn! Ja. Det var första Duvers-bilen vi körde. Du käkade ju på Hasburger. Det var vidrigt. Vet du vad, jag såg typ att RMM gillade det här. Om inte jag är helt ute och cyklar, det är någon youtuber. Jag tror fan det var RMM, och de bara, Hasburger är nice. Okej, vad tycker ni om Hasburgers? Det är fan wrapsen är goda, de har såna där chicken wraps. Chicken wraps. För jag köpte så här chicken sticks. Det smakar som en gummitråd. Men det har jag aldrig ätit. Jag tycker vi ska boykotta Hasburger. Jag vet inte vad det här vad det menas. Kan vi få en översättare? Kan någon läsa det här? Vi har en översättare. Girpe Vadelma, det är sur hallon. Sur hallon? Ja. Vänta, jag har nog lite... Det är ju rör, eller hur? Ja. Det där var batt. Jag har lite alla möjliga valutor. Jag hittar ju rör. 10 euro. 10 euro? Vad får jag för det? 12 stycken. Åh! Oh, för fan! Hallonlakris. En sån. Den här rosa. Kirpe. Ja. Omena. Kirpe. Omena. Frågan är om vi köper 5. Svarar vi 5? Ja. Vi köper lite mer. Hur många får man för 5? Hur många har vi nu? 5 stycken. Hur många har vi nu? Vi har 5 nu va? Ja, men vi är nöjda där. Vi har ju en budget liksom. Det är sista pengarna vi har kvar. Tack så mycket. Tack så mycket. Och så man tack på finska. Gidos. Gidos. Ja. Giros. Löje. Ah, är det fisk? Är det helt fisk? Can I eat everything? English name Bendas. Du äter till en allt. Bendas and garlic sauce fit very good. Det var jättegott. Det är jättegott. Med fisk. Ser du? What can I get for 5 euros? Yeah, half. Thank you very much. Thank you. Fan vad sjukt. Ja. Jag köpte en burk med fisk. Men vad fan. Hon friterat hela fisken. Ta lite. Vill du ha? Ta. Ta. Gratis fisk packar man. Ja. Fan det är som godis där. Det smakar ju typ som fish and chips. Det enda de har pillat bort det är typ ögonen va? Nej. Nej ögonen är fan kvar. Jag ser ju... Allt är kvar. Alltså allt. Ja, jag är bra verkligen. Fattat toabesöket sen. Flygit fiskare och skärten. Ja, Samuel. Ja. Nu är vi här. Du är ju på Finland. Ja. Och jag är ju i Sverige. Exakt. Och här möts vi. Alltså, det är så sjukt, för här går verkligen... Gränsen går verkligen här. Det är helt sjukt egentligen. Och det kan man ju se när man kollar där dit bort. Men jag tänker ju att jag ska knäppa den här forsen i Finland. Och du knäpper den... I Sverige. Så skålar vi med varandra. Ja. Det här är lite för att... fira att nu finns Fors och handla på alla systembolag i hela Sverige. Där är det reklam för 25 plus, tänk på det. Det är lite komiskt att man behöver säga det, för det är 20 plus för att handla på systembolaget. Men så är det svenska lagarna och jag vill inte skaka galler. Men nu är du faktiskt på Finland. Ja, det kanske är andra lagar, jag har ingen aning. Det är 18 i alla fall. Ja, det är sant. Ja. Men skål! Skepp ahoy! Vi kan inte köra efter det här. Det får han bakom kameran. Ja. Vi är klara i Finland. Vi är klara här. Det var kul och trevligt och käka lite fisk och grejer. Nu rör vi oss tillbaka. Nu far vi till Luleå. Vi far till Luleå, det är så de säger här. Vi far till Luleå. Vi far till Luleå. Jag vet exakt vad som gick. Räcker det eller? Hela... Oh my god, vad det bara kokar. What the fuck? Det har ju hoppat av! Däcket har hoppat av! Oh my god, nej! Vad sker? Fuck! Fuck! Vad tur du har att din ficka! Ja men mamma, jag sladdar hela vägen. Oh my god.
Vad rädd jag blev. Jag kör den här jävla bilen. Det är som att köra en svamp. Den går så här. Alltså det är som att man alltså åker och sladdar samtidigt. Så jag bara så här. Det är så här Mario Kart. Ja, det var så Mario Kart. Jag var bara beredd. Jag bara, någonting under den här resan kommer att ske till Luleå. Okej, men vänta nu. Okej, hur löser vi det här? Någon måste komma hit med domkraft eller något. Jag lägger upp lite stories, snap insta. Du vet, folk är så jävla schyssta. De kommer komma och hjälpa oss, jag lovar. Ah. Fucking hell, bro. Alltså, erkänn att när däcket gick av, jag gjorde det bra. Du gjorde det bra. Jag tog hand om sladdningen, jag drog lite Tokyo Drift. Men, in här, jag gjorde det bra. Jag gjorde det bra. Jag har slitit gjort det, men jag är ändå stolt. Det går ju till rykte om att vi ska ha ett reservdäck här, så jag tänker att vi ska... Det sa de när vi kör, när jag hämtar bilen i alla fall, så det... Jag tänker att vi ska kika lite vad som finns här. Jarrå! Där har vi ett däck! Fan vad fräsch det är! Ja, satan! Helt jävla nytt för fan! Alltså hela däcket har ju lossnat. Det är bara plocka av det. Alltså. Det här går inte in. Du vet när man köper bil så går man alltid fram till en e-bil och bara sparkar lite på däcket och ser om det är bra. Och fy fan vad det går. Nu ser jag här. Den har suttit på, det ska vara runt här. Det är ovalt som ett ägg. Alla hjulhålet. Så antingen så har, ni vet inte, grabbarna som satt på det inte dragit åt multarna så hårt. Nu kommer några. Tjena. Är ni som är räddarna i nöden? Nej, jag kan. Är det så? Vi behöver muttra här om någon har. Så vi tar två bultar från det här däcket och smackar på det däcket. Nej, exakt. Vi baxar två härifrån. Bam. Och så smackar vi på det på reservdäcket här då. Kommer det att gå, Theo? Ja, det tror jag. Ja, det här börjar funka. Ska visa grabbarna bara hur de här ser. Det här man gör i Norrland för fan. Det är inte så stabilt. Jävlar, ska de där sitta hårt? Ja, de där ska sitta så jävla hårt alltså. Tar vi oss till Luleå på två muttrar? Ja, nej. Jag läser redan här. Ja. Så, vi har redan tagit oss till Haparanda. Så jag tänker, det här lär ju för fan inte vara något problem. Är du klar, Telar? Ja. Ja, det är det här vi åker på. Jävligt schysst, boys. Jävligt schysst. Då ska vi då se hur det här däcket går med två muttrar. Och det är inte bra luft i däcket, det kan jag säga direkt. Jag är samma Charles Leclerc från Ferrari Formel 1. Driftade ju den här Tokyo Drift här in på parkeringsluckan. Ja, två bultar, en snus i käften. Ja, men jag tänker väl en 120 där, ja. Nej, gör du fan inte. Där, järn lite. Sådär, ja. Ingen bil bakom, då kör vi. Den rullar boys, den rullar. Är det som en klocka igen eller? Är det som en rolle? Som en rolle. Vad ser du på? Här. Vad fan händer? Däcket sprack. What the fuck? Däcket sprack. Det brinner ju för fan för däcket. Oh my god, det punkar! Hela däcket! Bam! Vilken fucka, hela däcken är borta! Oh my god! Theo stäng av! Vad fan händer? Nej alltså! Nej! Bam! Bam! Alltså, hur gammalt är det där däcket? Eller vad var det för fel på det? Det var ingen luft eller vad var det? Nej, men jag vet inte, det var lite låg luft. Jag tänkte, okej, vi åker till en mack och så tankar upp det. Ja. Och sen small hela däcket. Nej, alltså nej. Nu, nu vill jag hem. Nu vill jag hem. Vad fan grabbar, vad gör ni? Vad håller ni på med? Jag har letat överallt efter er. Tja gubben. Nej. Filma inte de här cigarrerna. De här cigarrerna är de fattigaste jag hittar. Ja, det här är en jävla bajscigarrer alltså. Det är fan vilket jävla skit. Ni mår. Det gör vi. Vi sitter här. Ja, men jag har nyheter grabbar. En tilla. Sjätte kuvert. Jag orkar inte jobba med grabbar. Oj. Ska du läsa det? Okej, nu ska ni käka middag 19.00. Okej. På Roms bästa pizzeria gubbar. Mm. Vi har adress i mailen. Alltså, det slutar aldrig överraska alltså. Nu sitter vi här i Rom, gubbar. Ja. Tack vare en stensaktpåse. Hade vi floppat den här stensaktpåsen,
Vi hade kört någon jävla fattig Volvo. Ja, fy fan. Vi röker cigarr. I kalla Sverige. Vi röker cigarr, dricker bira. Det här är kuvert nummer 6. Var det här sista kuvert? Jag tänker vi tar några drinkar innan vi käkar gubbar. Vad säger ni? Ja, det gör vi. Vi har ett till kuvert kvar. Okay. Vi får se vad det är. Men nu ska vi i alla fall gå och käka. Jag är hungrig. Men vänta, som det här kuvertet är mat. Då är sista något helt annat. Alltså, det är ingenting med mat. Du får det vet vi inte. Det vet vi inte vad production team har gjort. Private dance eller någonting. Topp 6 i världen 2023. Så det här... Topp 3? Ja, men det är Italien. Så det är världen? Ja, det här är världen. Jag vet, alltså grejen är så här, jag hade också lagt upp det där om jag hade en pizzeria. Är du med? Och sen ni hade stått, vad fänger du? Oj, oj, vad är det där? Det här var vinet vi beställde igår. Lucky beställde det igår, det var jättegott. Det här är bra vin. Egentligen. Thank you so much, sir. I just want to say, oh, yeah, to everyone here, my friend here is getting married. So I want, he's getting married, beautiful husband. I want to take a chance. Håller han tal nu eller? För ingen hör han. Han floppar på sitt tal. We choose. Tack ändå. Cheers to my friend. Perfect. Lucky dum, han skämmer ut oss. 4 whisky, Lagavulin. 2 beer och 3 beer. Grabbar, och titta här. Då sitter vi här med 34 år gammal whisky. Han kom in och rätta. Han sa att det var 34, inte 16. Så... Ja, först är jag okay. Ja, det är egentligen buffalo på Lucky, men jag är inte äcklig. Jag är inte äcklig idag. Nej. Ta den. Det är buffalo. Han kommer spia. Nej, det är buffalo. Mammas, det är buffalo. 34 år. Ja, ta den. 34 år visst, ska ner nu när den här filmas nu. Filma, kolla. Filmer jag på rysningar. Okej, vet du vad? Mamma, ska jag ta den med dig. Bara för att du tog den här. Vi har alltså beställt in en shot nu av... Formidable! Det här kan vara gott, det här kan vara... Formidable! Innan vi käkar... Formidable! Det är samt offer om och på oss, allt. Och ni som kollar. Har du på riktigt köpt en bläckfiskpizza? Den lever då. Den lever. Nej, den är död. Om du oljar in en råtta med lite barbecue, han kommer äta den. Och du hämtar jättepunkt i alla fall. Genia. Jag är man. Jag äter av. Och den är igår. Det var skitgott. Det här var skitgott. Nej, mamma. Nej, jag tror aldrig jag hört han säga det var äckligt. Aldrig. Okej, nu har vi käkat maten här, druckit lite så vi har blivit lite berusade vi här. Pizzan var god. Alltså att det ska vara bästa i Italien, jag vet inte, den var jättebra, så, alltså en 7 av 10. Det var mysigt, den var faktiskt god, jag har tittat upp här, jag är väldigt mätt. Det är den bästa pizzan efter frysta pizzeria. Jag är klar nu. Jag gillar atmosfären, pizzan är avstått. Svälj maten, prata. Nej, det räcker, jag har sagt till dig innan, var tyst när jag pratar, inte dödar dig, jag lever. Jag lovar dig, han dödar dig, jag ber dig. Jag kommer röra din pizza, det får visa, men jag älskar när de lägger mer bränt på pizzan, för det är gott som fan. Men den får ni alltid göra med den här pizzan. Octopuspizza, den var jävligt god. Smakar inte så mycket, men jag tycker ändå det var vågat av dem och jag gillar hur de har lagt upp det. Men jag hörde en fågel viska till mig och sa att vi har ett brev, vi har ett till brev som vi måste öppna nu. Det här är sista och sista sjunde brevet. Kvällen börjar lida mot sitt slut. Ja, det börjar jag. Så vad passar inte bättre än att dra till en av Roms fetaste barer och kröka lite. Åk till The Race Club. Is The Race Club good? The Race Club. Race Club, yeah, it's very good. It's good. En, två drickor till här och sen Race Club. Thank you so much. Ska vi skaka på den eller? My guy. Ja. Däck med mig tyvärr, men jag har en polare som håller på att kolla runt. Ja, det är så? Ja, och sen vet jag en kille, en av farfarskompisarna, en däckverkstad inne i Kalix. Åh fy fan vad nice. Så det, jag kan ringa och kolla med han om han har däck. Nu får vi hjälp här, nu kommer det folk här. Vad händer? Folk är såna jävla legendarer alltså. Domkraft, det blir jättebra, tack så mycket. Däcket är lite slut. 3, 2, 1. Ta ut den här.
Det är fjärde däcket på den här sidan här. Vi kör lugnt till Luleå. Det är bara att vara försiktig med bromsen. Ja, den funkar. Bromsen funkar inte ens. Inte ens på den sidan. Nej, men alltså minimal. Exakt, om du tar dem. Jo. Och ni två. Och så två här. Vad tyckte ni om Norrland? Tack själv hörni, så jävla schysst att... Vi syns ju. Ja, det är... Ja. Så jävla kör vi! Kör vi, nytt däck igen! Okej Kasper, återigen. Vi åker lugnt nu. Vad fan tror jag har gjort? Vi har en bil framför oss nu. Och vi har en bil bakom oss, de ser hjälpt oss nu. Så skulle det skitas igen, då står vi inte helt själva liksom. Men åker vi lugnt till Luleå, vi har 36 minuter till vår destination. Nu har någonting hänt igen här. Det låter igen. Nej, det luktar jävla mer. Jag fick ingen hjälp. Ja, jag har ett däck. Oh, du har det? Nej! Vad fan? Vad fy fan? Det är inte så jävla skumt att det är. Tjena! Är det bra? Ja, fan. Kan du 740 bra? Ja, nej. För jag tror att det också ligger emot i det. Ja. Fan, jävla legend. Ja, fan. Det femte däcket. Jag sa det hela tiden. Nej, jag håller på att skruva en Volvo hemma. Det är så att något ligger emot. Det är det, alltså någonting ligger och nöter. Ja. Jag vet inte vad det är, men det är någonting. Ja, men vi har plockat bort däcket nu. Här har vi det. Det är, ja, som sagt, vi kom 5 minuter med det. Det är ju då, alltså, fan, det men blir... Men grejen är så här, om det vi blir, kom 5 minuter med det här däcket. Marginalt, om vi har 3 däck till, så 5 minuter, då är vi ju framme sen. Ja, jo, det är sant. Ja. Det är sant, den är bra. Den är bra. Det är lite läskigt det här med däck. För även det är, alltså, om det smäller och man bara börjar glida runt som på Mario Kart liksom. Men nu står vi här mitt på vägen och väntar på några grabs som skulle några minuter rakt fram där och hämta däck på en verkstad. Nej, de skulle hämta verktygslåda. Nej, förlåt. Verktygslåda, ja exakt. Bromsoket som ligger på det, som inte gör ett jävla skit. Bromsen funkar inte ens på den. Den överhettas upp och det rinner olja och skit. Jag tror det är det som gör att däcket... Ja, men det blir för varmt och ja, då... smälter skiten eller exploderar. Vad fan vet jag? Jag kan inte sånt här. Det är enda som håller bromsskivan, men sen när du kommer på med hjulet så håller hjulet bromsskivan. Det är någon axel bara. Men de har inte stoppat fast den i klumpen. Klockan är 17.46. Inte käkat någonting på hela jävla dagen förutom de där fiskarna i Finland. Och en godisrem. Ett hål i min kagge. Fryser så in i helvete. Men vi är glada ändå. Tjena, tja. Det är bra. Det är bra, du då? Tjena, Kasper. Tre. Va, är ni bara tre eller? Ja. Har vi? Ja. Samen, så. Det var länge sedan. Ja. Tröjan är på? Ja. Det är bra. Går de med gymmet då? Ja. Bänkpress, lyft då? Ja. Tjena. Det är bra. Jag har träffat på Kasper, känner igen han? Ja. Hej. Vi åker till ett garage. Ja. Där kan han fixa drivaxeln. För det kommer bara fortsätta hända sen med varje däck. Ja. Och det är ungefär 5 minuter dit. Så vi kanske kommer ut med ett däck. Ja. Och jag har nya däck där. Du har nya däck där också. Men det gör vi då. Vi smakar på det här. Vi kör lugnt som fan dit. Sen har vi ju lite mer däck här också. Ja, jag fick lite däcka av Thomas här. Plats i bilen nu. Tack så fan. Ja. Jag har notan här. Det är det tråkigaste med middag. I alla fall, vad tror ni? Gissa. I euro, euro. I euro? Jag tror vi betalar 450 euro. 450? Ja. Nej. 330. Jag säger mer. 600. 600? Det är som helst, exakt. Ja. Okej, jag hade gissat på 600-700. Ja. Alltså, är vi över eller under? Ah, vad gör du? Du behöver inte ta i din jävla råtta! Stopp på dig! Nu har varit med på en judolektion. Nu är vi redo att gå hem. Nej, kan jag få testa här? Okej, det är riktigt grej. Ser du det här? Ser ni det här? Ja, kom och kolla här. 2 centimeter max, okej? Okay? Då tänker man, ser man det där? Jag vet inte om man ser det. Det ser ut som en krocka. Här! Vad kan det vara här? Typ ja, samma. 10 centimeter. Typ 10 centimeter. Vi mäter inte snoppstorlek nu. Det är 13. Ja, det där är 30 centimeter. Det är stort. Okej, okay, det är sant. Det är fan jättelångt. Alla de killar där hemma, han kommer ut. Det är jättelångt. Åh, fy fan vad schysst. Kom ut och värma och lite grejer också. Ska vi sitta ett lager här? Ja, det är helt. Ja. Det här ska vara, allt det här ska vara okay. En del med det här. Okej. Okay. Det ska inte gå att ta isär. Man får kolla om man hade en ny. Men hur, okej, så hur kommer vi kunna ta oss härifrån tror du? Antingen tar jag från den där eller så tar han från sin.
Fan, nej, det behöver inte göra. Nej, men vad fan, det är ju bara... Ja, okej. Raka axlar och det är växigt på trä där. Är det så? Ja. Ja, okej. Så du ska alltså plocka från den här bilen? Ja. Till våran? Ja. Ja, det är helt sinnessjukt. Vi tar du bakaxel. Tjena. Då tar jag. Jag behöver dela på din bakaxel för en gång. Jag tar på min. Det är någon svärtsvik på den här. Ja, men du... Du får skicka en faktura sen. Alltså så här ska den se ut. Det här är våran. Det är lite delar också som man ser den. Saknas ju lite prylar och så vidare. Gubbar. Nu ska vi se om det är gott, vänta. Fuck, det är som en bajskorv. Nu ska vi se om det är gott. Kom igen, sluta filma nu, det är bra. Så. Vad fan, skit gott. That camera good. Nu ska vi in här i källaren. Så är vi, the blogger? Ja, yeah, exactly. Perfekt. Okay. This is, what's your name? Andrea. Andrea. Nice to meet you guys. Helio. Nu är vi på baren. Grejen är här, man måste vara tyst här. De sa att det är en chill miljö, så vi kommer att prata tyst. Jag hoppas ni hör oss, det är lite musik i bakgrunden. Men det här är väldigt coolt. Alltså de har ju de har coola grejer och det är skumma kompisar. Drink like a baby. I drink like a baby. Inside we have room, soja milk. Smaka. Milk. Is it ice in the tour? Yeah. Oh. So today you feel cold. I try. Vad dricker han nu? Jag vet inte, bebisflaska? Nattflaska. Kul! Ja! Nej, det här var skit. Nej, nej! Vi har en skön servitris och han kommer med fem olika drickor på oss. Nu kommer med en till här. Ooh. For me! And we go again. Yes, for me. Shut your mouth, for me. This is one of the most important cocktail of our signature list. Every cocktail is a donation. A part of the cost of the cocktail is for a donation. Ooh. Yeah, that one is very particular one. Oh, that's me, that's me, that's me. It's good. Ooh. It smells like a fire in the forest. Yeah. Similar. We have the famous chemistry shot. Okay, 3, 2, 1. De är starka. Nej. De är starka. Okej, det här är ett blodprov. Det är ett blod. Jag vet inte vad det är för blod. Jag fick... Det var skitgott där. Ska jag glömma? Det är Sarre. Ska jag... Nej, det här är Sarre. Jag fick... Vet du det här? Almond milk. Jag har lemon. Skål, grabbar. Blodprov. Only one second, guys. I'm sorry. I'm gonna kick, guys. Yeah, I'm coming with that. Come back. What the fuck? What the hell? There for me. Motorcycle. It's a twist of the classic sidecar. Okay. It's outside our menu. Alla delar. Vi ska ha det bra. Skicka. Limoncello. Det som är kul med den här baren, det är att det kommer in massa roliga grejer. Nu kommer det en till grej. Okej, guys. En box. Let's continue with the Kajima Mido. Ooh. Luxury. This is luxury. No, coola teman på allt de gör, vilket är jävligt coolt. Och det var de flesta var goda. De flesta var med fem. Victor kommer kexa innan kvällen är slut. Jag sätter dricka upp min dricka, den var jävligt god. Nej, om jag går en sån här, stammigt. Dricker jag upp den här, då spyr jag in i mun. You were awesome. Ser du? My name is... Good looking, he can sing too. My name is Andrea. And I hope the guys like our cocktail bar. And have a good night. Thank you. Nu har vi ändå åkt i snart 10 minuter och... Det känns fan bra. Jag tror de löste det bra. Vi har Thomas med också. Och så här, tjena. Ja, tjena. Är det bra? Ja. Vad tycker du om bilen? Går det bra eller? Ja, tjena. Tum upp får vi. Ja. Det är bra. Kasper, vad säger du? Nej, men bilen den går som rollen. Den går som bra
19.20. Fortfarande ingen föda. Det är, vi snackar alltså, vad har vi käkat idag? 50 kalorier, 100 kanske max. Typ där någonstans. Men vi började åka från, alltså från Haparanda till Luleå tar det cirka typ 1,5 timme. Och vi började åka klockan 2. Klockan är typ halv 8 på kvällen nu, så det gick ju, ja, ni hör ju själva. Vi har precis släppt av Thomas King och han säger, du ska vänster här nu. Första? Ja, första upp vänster här nu. Va? Men då åker vi mot stan. Ja, men du ska det. Vi har stött upp en träff i Södra Hamnplan i Luleå. Det ska tydligen vara något ställe där folk träffas liksom. Så vi får vänster där framme. Inte här, ja exakt, ja du ser där. Mot, ja precis. Så vi har sett upp en liten fest och det går rykten om att det är folk där som väntar på oss nu. Så det är, vi hoppas att... De här fiskar den här bilen. Ja, det är bra. Det är idag, exakt. Det är sista kvällen alltså. Så nu jävlar, vi ska piska skiten under den här jävlar. Ja, 1-10 på bilen. 1-10. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Tack så fan. 10-10. Va? Vadå? Det är farsa. Till King Kong Ding Dong Ling Long. Åh jävla boys. Det är riktigt fint hamburgare. Åh jävlar, hamburgare. Två cheeseburgare. Okej. Jag knäpper den här även. Tack som fan. Var du där. Kasper, du får dem här faktiskt. Du får dem här. Thomas kommer nu precis, ja. Kingen, och då blir det dags för oss att avrunda det här klippet. Den här upplevelsen vi har fått har varit helt sjuk, vi har varit här i 2 dagar, vi har gjort väldigt mycket saker. Att Sampe ger oss den här chansen är väldigt stor faktiskt, tack så mycket. Tack så mycket. Ni som följer oss, ni vet förmodligen att vi brukar skämta mycket och så. Såklart är vi tacksamma, och videon har varit jävligt rolig från vår sida i alla fall. Absolut. Så jag hoppas att ni gillar det hemma, och om ni gillar det då kan ni gå till Hermanos YouTube, vår YouTube, och följa oss. Vi har hållit på med den här resan nu i typ 2 dygn, alltså. Det har varit ett jävla helvete, men fan, det har varit roligt att gjort också. Så... Ja, vi vill bara säga tack egentligen till alla som har klott på den här skiten. Vad har vi mer att säga, Kasper? Nej, men tack som fan. Gör vi det igen? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Det får vi se. Tack så mycket. Tack för den videon. Fett synd att ni var i Haparanda bara. Men jävligt synd. Stensax på oss. Stensax på oss är vi bäst. Hejdå. Ha bra. Thank you very much. Thank you so much. You're a lifesaver. A hero. Perfect. Vi tackar alla som har klott i alla fall. Glöm inte att like, prenumerera och allt sånt där skit. Det kan vi. Thomas. Ja. Kul att se dig. Ja. På återseende nästa gång. Då kommer du till Stockholm. Eller? Ja. Så har vi kul. Tack för er på er. Tjena. Sköp på er. Hello. Det är bra.